kväll igen. Och vi ska bada i skiten. Titta, frågor, Twitter, så far. Då kommer det bli besviken. Uppe, sitta kväll. Vi är alltid här för dig. Yes, då är det äntligen dagen innan löning igen. Och det här är uppesittarkväll som ska hålla dig i sällskap de sista timmarna innan lönen dimper ner på kontot. Och som vanligt så ska vi prata om aktiesparande och investeringar. Vi kommer inte ge ett undantag från det den här gången heller. Och med mig som vanligt så har jag Niklas Andersson. Välkommen hit. Stort tack, kul. Dina barn har värmt upp dig under helgen, hörde jag. Nej, nu vaknar man till liv. Nu är det 3, 2, 1, 0. Nu är det uppesittarkväll. Det är den här höjdpunkten man har sett fram emot. Nej, jag ska inte säga att mina barn har varit taskiga, men jag börjar bli sliten och lite trött, men jag är pigg som få. Men de har inte legat och sovit bara konstant hela helgen. De sover aldrig. Och Emma, du är här. Du kanske sover ibland i alla fall. Ja, men ibland. I natt hade jag lite valpbesök, så att jag sov inte så mycket i natt heller. Men jag tänker att vi helt ger oss ett par koppar kaffe nu innan vi ska dra igång. Det är ändå söndag. Ja, det är faktiskt ändå söndag. Ja, det är trevligt. Och trots att det är söndag alltså, så sänder vi ju då uppesittarkväll. Vi vill givetvis också tacka våra sponsorer som är TIN Fonder, Coeli Global, Indres, som vi, ja, vars studio vi är i, och sen i det här avsnittet också Vimian som vi kommer få träffa senare i avsnittet. Tack till er som sponsrar. Utan er kan vi inte göra programmet. Och till er som är live vill vi såklart säga hej. Och kom ihåg att ni kan använda kommentars- eller ja, chatten här på YouTube för att skicka frågor till gästerna, skicka frågor till oss och ja, bara vara med i snacket. Jag håller järnkoll. Jag ser att Isak Borgefjäll in och skriver toppen gäster. Tommy skriver välkomna och gör raketemojis. Ja, ni vet att det är dagen innan. Ja, men verkligen. Och om man inte hänger i YouTube-chatten så kan man ju också hänga på Twitter eller X med hashtaggen uppesittarkväll. Och där kan man ju också ställa sina frågor eller om man vill skicka in lite bilder på hur ni tittar på avsnittet ikväll. För det brukar vi tycka om att se. Vågar du lova att du håller ett öga både i båda delarna så att säga? Och ja. 2 minuter tills jag har min dator och sen har jag stenkoll resten av kvällen. Ja, det är bra. Det är tittarna, du är liksom tittarnas bästa vän. Ja, men jag försöker i alla fall. Ja, det är målet. Och till er som undrar vad vi kommer ha för ämnen idag. Vi undrar inte, för vi vet, eller hur? Jajamän. Men ni där hemma kanske undrar. Och dagens agenda är som sådan att det första vi kommer göra är att prata med Agneta Jönsson från Dagens Industri. Och det blir bland annat lite grann om banker, lite Kinnevik. Ja, ni kommer märka. Sen så kommer vi då att träffa Maria Dahlöf Tullberg från Vimian. Och sist men inte minst kommer James Argren från AQ Group, så det blir riktigt kul. Och har ni någon fråga till någon av gästerna så är det bara alltså att skriva i YouTube-chatten så håller vi koll, och framförallt Emma har alltid järnkoll. Ja, jag kommer hänga i Twitter-soffan, så där kommer ju vi sitta och ja, men prata lite med varandra. Där blir det lite mer mjuka värden, ibland pratar vi om oss själva, ibland pratar vi om någonting helt annat och ibland pratar vi om gästerna. Så där är det lite gott och blandat. Men där kommer vi ses om en liten, liten stund. Så jag lämnar er här för tillfället. Mm. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Toppen. Jaha, då Niklas, har det blivit dags att kolla hur börsen har gått sen senast vi var här? Mm. Och det har ju också varit lite delikata nyheter. Precis vi var här hade vi inte unnat oss själva ett litet nytt all time high. Det har vi ju faktiskt fått sen dess, och det dröjde ganska många dagar. Jag tror att det var 787 dagar från all time high till att vi fick det nu återigen då. Så att bara det är ju ett skäl att fira att vi står nu här idag och ska rappa ihop senaste månaden. Men som sagt, i vanlig ordning så har vi med oss ett antal inledande grafer. Tre stycken till antalet. Vi börjar med att titta på hur börsen har gått sen senast. Mm. Och ja, Niklas, jag ser att du har glömt en trea i OMX. Någon har stulit trean. OMXS0. Ja, det där kunde man ju faktiskt känna kanske under coronapandemin i börsen. Vi har ju aldrig sett en snabbare nedgång än då. Vi var nästan ner 34% på 18 handelsdagar. Det höll på att bli OMXS0. Men vi repade oss. Vi repade den här gången den här gången också. Men om vi lägger till en trea så ser vi att från förra månaden så är vi upp nästan 4,5%. Det är en ganska delikat utveckling på en vecka. Det jag tycker är lite intressant här också, det är ju att OMXSP, alltså breda börsen, är upp över 1% mer. För det är ju det man också har velat se i år.
genom det hela fjolåret. Så pratade vi om Magnificent Seven när det kom till Amerikat. Och vi såg också i USA att bank och verkstad drev mycket. Det här är någonting vi måste spana lite grann med Agneta och se hur mycket kommer bankerna driva härifrån om räntorna kommer ner. Men temat för i år har ju varit lite grann, kan vi se en större breddning av börsuppgången både här i Sverige hemma men även i annorstädes. Och sen ser ni ju amerikanska börsen, den har ju inte gått lika bra. Nej. Sen om vi skulle göra om det här i ombaserade i svenska kronor eller någonting annat, men svenska börsen har pignat på sig rejält. Ja, bättre sent än aldrig. Ja, exakt. Exakt så. Trycker du oss vidare till nästa, Niklas? Nästa graf. Tryck på den gröna. Titta. Jag trycker på den gröna. För att få fram det gröna. Exakt. Ja. Mycket trycker på den röda. Och där ser vi ju att Alfa Laval i OMXS30 och sen har vi Oscar Properties, där har det ju stökat på ganska mycket. Det var ju på tal om kanske inte att de skulle gå i konkurs, men det fanns krav på dem. Mm. Och det där räddade man 5 i 12, som jag förstår det. Eller det är en 5 över, för då är det för sent. Då är det för sent. Så att just Oscar Properties, när man ser den här på topplistorna, då kanske man ska ta det lite grann med en nypa salt. Sen vet vi ju Nvidia, som var poster child under hela förra året, har fortsatt att vara det i år. Det är inte fel att den ligger på båda raderna här. Ja, precis. Det brukar ibland folk påpeka. Du skrev samma på båda raderna. Ja, men det är mer okej att de där är på båda raderna än att jag tappar 3:an i OMXS30. Ja, det är det. Men det är för att det finns med i båda indexerna. Den finns med i både S&P 500 och i Nasdaq 100 i det här fallet då. Mm. Så med det, och 40% på en månad, det är också en ganska rejäl uppgång. Det här har ju varit en snackis under ganska lång tid. Det här är en bubbla eller inte. Och vi, även här, förutom att börsuppgången har börjat breddas, så har vi även sett att allt fler bolag pratar om generativ artificiell intelligens. Man får vara på sin vakt. För om vi backar bak till 2017, om det var 2018, då ville väldigt många lägga in blockchain och krypto och sådär. Och det var en del namnbyten på amerikanska bolag som rusade flera 100%, och det var lite galet. Mm. Det är inte jättevärdeskapande att byta namn på bolaget. Men i det här fallet så är det ju intressant att se att det verkar som att ganska många bolag faktiskt kan peka på att det driver värde i bolaget redan nu. Det här kommer vi säkert prata mer om kanske idag, jag vet inte. Men myntet har två sidor. Vi har även en baksida, och det är ju de som har förlorat mest sedan förra månaden som vi får upp då som sista graf. Ja. Då trycker jag på grön åt dig för att få fram det röda. Jag är inte van att... Jag är ju van i utsvävarkvarten att jag ska trycka fram. Tack, Albin. Och här ser vi ju de bolagen. Även här så har vi lite diskussioner kring konkurshot som hänger över då. Och det är ju i Risso Group. Och så länge som jag har varit verksam på börsen, vill jag, nästan på merna, så har det alltid lite grann hängt över Risso. Jag tänkte säga det känns som ett återkommande tema. Ja, men det är lite grann ett återkommande tema, har alltid varit skulle jag vilja säga. Och i det här fallet så är det Diös som har ett krav på dem för hyresbetalningar som inte har gjorts. Det var inte jättemycket pengar. Nej. Det var de som fört ett VRG, va? Venue Retail Group, och sen bytte namn. Men uppenbarligen så gick inte det heller. Ah. Nej. Var inte namnbyte värdeskapande den här gången heller? Nej, inte. Ja, det var ju otur. Då har ni alltså fått en uppdatering på det gått sen senast vi var här. En annan viktig grej, det är uppesittarindikatorn som vi försöker ha som återkommande chans för er att rösta hur ni tror börsen ska gå till nästa gång. Och som vanligt så kommer ni nu att få en QR-kod som ni kan scanna för att få chansen då att rösta om ni tror börsen ska upp eller ner till nästa gång vi ses. Där kommer den. Jag kommer också se till att det kommer ut en länk i YouTube-chatten. Och det är väldigt kul när ni röstar vart ni tror börsen ska gå. Ni var väldigt optimistiska både förra månaden och förra månaden. Och hittills så har ju det faktiskt blivit rätt. Så frågan är om uppesittarindikatorn är på väg att bli världens ledande börsindikator eller inte. Jag tror tyvärr inte, men det är kul så länge det går bra. Hoppet är det sista som lämnar den. Ja, och det är kul när ni röstar. För ju fler, ni brukar ju faktiskt vara ett par hundra som röstar. Och är vi ett par hundra så är det faktiskt ändå ett ganska bra urval. En statistiker hade tyckt att det där är ganska vettigt. Ja, och sen är det som du sa förra gången och förra gången. För det finns ju, det här har ju vi sagt hundratals gånger, men det är ju inte så att vi har myntat det på något sätt. Men det finns ju ingenting som påverkar vårt humör kollektivt mer än vart kurserna går. Så det är klart, om börsen piggnar på sig och går bra, då blir vi positiva. Ja. Och någonstans så kan vi inte deppa hur länge som helst. Jag menar, börsen toppade i hösten 21.
Och vi kan deppa ett tag, men sen så uppenbarligen så tar lite animal spirit över, för det går inte att deppa hur länge som helst. Så kommer vissa att säga att nej, men vi var ju på all time high. Ja, för det värdeviktade indexet så är vi på all time high. Men det är fortfarande väldigt långt kvar för väldigt många bolag på börsen. Mm. Och med det sagt så stänger vi snart Q1 också, vilket innebär att nästa gång vi är här, då har vi ju även lite rapporter innanför västen. Det ska bli kul. Det ska bli kul. Vet du vad som också ska bli kul? Utdelningar. Ja, ja, jo. För snart är det monsunperiod på börsen. Ja, jo, det är korrekt. Och vet du vad som mer ska bli kul? Ytterligare stark utveckling till nästa. Nej. Och vad mer? Att vi ska välkomna upp Agneta Jönsson nu upp till oss. Underbart. Ja, då har vi Agneta Jönsson med oss. Du är chef för aktieanalys på Dagens Industri. Det stämmer bra. Ja. Och har ju otroligt mycket rutin när det gäller just att analysera aktier. Jag tänkte vi skulle börja med att prata om Intrum. För det kan vi göra. Det är aktuellt och det händer ju väldigt mycket där nu. Ja, exakt. Och då är frågan, hur ska man tänka? För nu känns det som vi är nästan i ett läge där det är lite allt eller inget. Att liksom överlever ens bolaget och vad krävs för att de ska överleva? På senare tid är det ju min kollega Rickard Bråse som har skrivit och följt det här. Men det som ni har, tittar du på Intrum så har du två verksamheter. Dels så driver man in pengar för kunders räkning så att säga. Och dels har man köpt portföljer med avskrivna fordringar, banklån och sådant. Väldigt mycket i södra Europa. Och driver in för egen räkning. Och de här portföljerna då, de köper man med en rabatt. Men man belånar dem också. Och det som händer är ju att du har starka kapitalflöden i början när du har köpt en sån. Och sen avtar det. Och vi har också sett att Intrum har legat ganska högt med sin belåning senaste åren. Men när räntorna var låga så var det inte riktigt något problem. De tänkte förmodligen precis som många centralbankschefer att det skulle vara lower for longer. Och det blev det ju inte. Vi fick ju från 0-5% ganska snabbt. Och för deras del som har en skuld på 50 miljarder var den största delen på obligationsmarknaden. Blir det väldiga problem när de ska refinansiera sig. Och de refinansierar ungefär med 10 miljarder per år. Så nu har man hamnat i en situation där värdet på deras obligationer sjunker. Man har då fått nedgraderingar från kreditratinginstituten. Vilket gör att du hamnar i en negativ spiral. Så här om veckan så anlitade bolaget en amerikansk rådgivare, Houlihan Lokey, som jobba med så att det är distress credit, att hjälpa bolag att ordna det där. Och det tog ju marknaden som en signal att nu är det på väg fullständigt åt skogen. Nu kommer aktieägarna att bli helt utraderade och aktiekursen följer brant. Sedan var ju Intrum med på Paretos kreditdag häromdagen. Och då sa man att man inte har för syfte att ta och omstrukturera hela balansräkningen. Och då vänder kursen åt andra hållet. Så att det är väldigt osäkert. Man vet att de måste göra någonting åt skuldsituationen. Som ni vet har aktien gått ner jättemycket. Ska man göra en nyemission? Jag menar, det blir jättestor utspelning. Tänk via Play typ. Och nu håller man på att jobba igenom det där. Och du har den här verksamheten så säger man drar in pengar för andras räkning och den är lönsam. Men man har ju också en massa anställda som jobbar med de egna portföljerna. Så att man behöver banta verksamheten, få ner skulderna. Man skulle nog behöva ha lite mer eget kapital också. Och det här tar tid att komma igenom. Och jag tror man satte igång. Så det blev lite snöbollseffekt när en börjar oroa sig, man börjar sälja. När så obligationerna värderas jättelågt. Hade de haft utrymme så är det ett bra läge att köpa tillbaka obligationer i det här läget. Med rabatt. Men sen har du den här biten också att du har Nordic Capital som är största ägare, äger 36%. Och deras investering, de har ju varit med, det var ju de som var drivande bakom den här sammanslagningen med Lindorff 2017 som med facit i hand inte har varit så lyckat utan sedan dess har det varit egentligen en massa problem. De har ju det i sina fondstrukturer så det är ju också ett frågetecken hur de ska göra. Kan de gå in med mer pengar eller skulle de kunna ta bort det från börsen? Men vad säger då deras fondägare om en sån grej? Mm.
Så att det finns mycket frågetecken. Imorgon klockan 3 skulle de ha en sån här investerar-update. Men då har de sagt att de bara tar emot skriftliga frågor. Så man vill liksom inte ha någon dialog med andra ord. Men vad man kunde se idag så väntar sig väl kanske inte några stora grejer. Så att förvänta sig att det ska redan vara något klart med obligationsägare eller sånt. Det är nog lite för tidigt. Men de kanske kan berätta lite mer om sina planer. Ja, det känns ju lite konstigt såklart att Intrum Justitia, de har ju Intrum numera. Nu är ju flera verksamheter i en, men att ett inkassobolag ändå trillar på näsan på grund av hög skuldsättning blir ju lite paradoxalt. Och nu när de har det här bolaget i en av fonderna, Nordic Capital, efter Intrum Justitia och Lindorff-sammanslagningen då, där kan jag tänka mig att en del tittare funderar lite grann. Hur fungerar det? Kan man ta in via en företrädesemission mer pengar från största ägaren som har det här i en fond med planerad exit här framme? Och det är ju det som gör att det blir mer komplicerat. Det hade ju varit mycket bättre om du hade haft en huvudägare av kött och blod så att säga. För då hade man kunnat göra på ett annat sätt. För tar man en ny fond och stoppar in pengar, då är det ju bra för dem, men det är ju inte bra för de gamla aktieägarna. Så det måste göras på något sätt så att liksom, det blir rättvist på något sätt. Men förmodligen blir det ju så att det är aktieägarna som får ta mycket stryk i det här och obligationsägarna kommer ut lite mer helskinnade. Eller någon variant att man kanske gör om en del av obligationerna till equity istället eller någonting sådant. Ja, för här brukar man säga innan nästa fråga, men att det här med ägare av kött och blod är aldrig fel. Men det finns undantag. Titta på Intrum Justitia. Och sen kom sammanslagningen. Så det finns ju ett före och ett efter, tänker jag. För att det var ju en solskenshistoria på börsen och gick ju fantastiskt bra. Upp till en punkt, sen blev det samgåendet och därefter har det varit rätt stökigt. Sen har det varit rätt stökigt och det var ju en period där man tjänade väldigt mycket pengar i södra Europa. Rickard Bråse tittade på hur bra de gjorde ifrån sig i Grekland när de hade ett samarbete där med den här Piraeus Bank. Och där drog de in mycket. Sen har du sett de här stora affärerna de gjorde för något år sedan när de gjordes av med en portfölj som de delägde tillsammans med en norsk aktör. Och när de sålde den, då blev de tvungna att skriva ner värdet för den partner som ville ur. Bara så, ta bort det här för jag behöver inga pengar. Han fick 100 miljoner eller något. Och det innebär att Intrum var tvungen att skriva ner sin del då, dramatiskt. Och du hamnar ju i det här läget när räntorna går upp. Räntan stiger, du får dyrare att betala räntor, samtidigt faller värdet på dina tillgångar. Så det är precis som du säger, man inte ska göra som privatperson om man äger aktier. Mm. Ja, det är lite jobbigt. Ja, så att vi, det här är, som du säger, många bolag det är nu inne i en liksom en form av rekonstruktion kan man väl ändå säga. Och hur det här kommer ut och vad det finns för lösningar. Det är lite svårt att säga än. Men nu är det ju hög risk och det är spekulationer. Ni såg i alla fall ordförande gick in och köpte aktier för 20 miljoner häromdagen. Så att han ville väl markera att han trodde på det i alla fall. Med mer än bara ett, vad ska man säga, symbolikköp. Vissa när efter en dålig rapport så här, går in och köper för 20 000 så tänker man, men kom igen, med 20 miljoner är ju ändå ganska mycket. Det har ju varit en del symbolikköp, 200-300 000 från ett antal, men det där är ju inte ett symbolikköp. Nej, det är ändå lite större, så man måste ju tro på det. Men det kan ju mycket väl bli ett sådant scenario att det Intrum som kommer ur det här är ett mycket mindre bolag som bara sysslar med uppdragsinkasso för tredjepartsinkasso och för andra och kanske inte riktigt klar av det här att köpa portfölj, eller så får man börja om i liten skala. Så att, du ser, börsvärdet är ju bara 3 miljarder nu, trots uppgång. Och tittar du på enterprise value när du lägger till skulderna, det är 61 miljarder. Så det visar ju att det är lite stökigt där just nu. Mm. Ja. Du, ska vi gå vidare och prata lite Kinnevik? Det är ju en småsparfavorit och de har ju nyligen sålt Tele2. Och då försvinner ju det som många uppfattat som kassakon. Hur tolkar man det draget? Dels så försvinner ju den här, det är runt 1 miljard om året i utdelningen från Tele2. Sen ökade risken, för det har ju ändå varit liksom en stabilitet i portföljen. Så att du får det du har kvar efter det här, då får du in 13 miljarder. När affären görs i 3 steg och det är lite så här konkurrensgrejer och sånt som ska godkännas, men för då får du in 13 miljarder. Och sen hade de 6 säger vi i årsskiftet i kassan. Och sen hade du en portfölj med onoterade innehav i stort sett alltihopa på 29 miljarder. Tar du bort de här 13 och sedan
kassan. Och så säger Kinnevik att de har för avsikt att investera 3-5 miljarder per år i befintliga bolag eller nya intressanta som dyker upp. Då får du, då hamnar du på 15 ungefär. Och resterande 6 miljarder kan du förmodligen dela ut. Så att det är väl inte omöjligt att det kommer en utdelning på en 20 kronor per aktie till aktieägarna. Och då har du kvar den här portföljen med onoterade bolag för 29 miljarder. Varav de 5 största står ungefär för hälften av värdet. Det är runt 3 miljarder vardera. Och det är ju mycket inriktning på hälsovård, där Spring Health mot psykisk hälsa, och det är Willits MD som är amerikansk nätdoktor, och det är något som heter Block City som också är inriktat mot vård, det som kallas för värdebaserad vård, som det är inte som värdeaktier utan det är en, liksom ett sätt att man liksom tar hänsyn till hela patienten. Så har du både ont i fötterna och ont i öronen så behöver du inte gå till olika ställen utan de liksom tar hand om hela dig. En så att det är ungefär, så att det är mer liksom tänka på patienten i centrum så att säga. Och sen är det en del IT-softwarebolag bland de större också. Men och tar du bara det här då så kokar det ner till att du i dagsläget har en rabatt ungefär på 65% på den här portföljen. Så att det är en misstroende rabatt mot Kinnevik nu. Och du har ju dels det här med småbolag, att man har inte velat investera i småbolag. Det har varit stendött, onoterat kanske ännu dödare. Och en misstro mot det här. Så att du gick som, liksom när det var som hetast, det där sommaren 2021, då hade du en premie på 25% på Kinnevik. Och nu som sagt, nu har du, tar du bort pengarna här så har du en rabatt på 65%. Men vågar du gissa någonting på hur mycket som är förtroende rabatt mot Kinnevik kontra att småbolag inte riktigt är i ropet än och noterat inte riktigt är i ropet? Går du, för Kinnevik har ju gjort omställningar genom tiderna från industri och vidare. Och nu är det liksom, nu ömsar man ju skinn igen och har gjort ett litet tag. Men kanske liksom sista spiken i kistan med Tele2-försäljningen. Plus att man har fått mycket kritik för det också, att man, när man slutade med utdelningarna, att man säger att vi kommer att dela ut men vi kommer göra det mer ad hoc och så här, det gör att det blir ett helt annat typ av investeringscase. Och sen har man gjort mycket små grejer. De fick också lite kritik för det här att man gick in i det här Harald Mix, det här H2 Green Steel och de här grejerna, att helt plötsligt är man en liten medinvesterare i många bolag istället för att kanske ta lead som man gjorde mycket tidigare. Så att jag tror, vill man vara i onoterat och tycker det här är spännande, så är det väl någonstans här i vår kanske bra läge. Men man måste vara medveten om att de här grejerna, förtroendet måste öka igen och det måste bli en mer marknad för de här sakerna. Men är förtroenderabatten lite väl hög? Jag tycker de har ändå liksom dragit ner värdet på sina bolag ganska kraftigt. Man försöker genomlysa det. Och det skulle vara bra om man antingen liksom gjorde en riktigt bra exit. Skulle kunna vara en sån sak som lyfter förtroendet igen. Eller att det är något annat som händer med bolagen. För de har haft, liksom, de har inte haft mycket på sin sida om man säger så på senaste år. Nej, men jag tycker att det är lite intressant det där ändå med den här nya gröna industrin som växer fram med Harald Mix. Och då ska ju sägas att Harald Mix är ju storägare Altor i Carnegie, som man har med sig det. Men just det, att man kom ifrån industrin en gång i tiden och sen så har man ömsat skinn och nu är man tillbaka lite grann fast som en liten minoritetsägare. Men småspararna kan ju inte riktigt få access till den typen av investeringar på annorstädes, i alla fall de bolagen. Sen kan man ju fråga sig, vill man ens ha den exponeringen nu eller skulle man vilja ha det kanske i ett senare skede? I och med att det är enorma pengar man måste resa och det är ju liksom enorma satsningar. Så risken är ju därefter. Men jag vet inte hur man ska tänka kring det här. Nej, det är ju mycket av det där. Det har vi ju sett tidigare också, att mycket av de här nya satsningarna, det var ju jättehelt med hela hållbarhetsperspektivet också för ett par år. Så nu har vi ju sett de här vindkraftsbolagen och OX2 och de här också som har, och solkraft och sådant som också har gått i backen. Så det har gått från hype till, och den här typen av bolag ligger ju ännu mer i den här kategorin att du har pengar som ligger längre fram i tiden. Och det gör ju också att de har varit extra utsatta utav ränteuppgången. Så de har haft mycket mot sig. Jag tror mycket av de här satsningarna är superspännande, men frågan är om Kinnevik med sina 25 innehav
har klarat ju av att ha en sån bred och stor palett så att man har en av de här nästa stora vinnarna i det här. För du, alla blir ju inte nästa Zalando om man säger så. Mm. Så att tanken är bra och det ser spännande ut och det är som du säger en bra möjlighet att vara med i onoterade bolag även för småsparare. Det finns ju inte så många sådana. Mm. Så tycker man det är spännande så tror jag att det här är ändå en bra nivå att göra det på. Ska vi ta lite banker också? För att det blir väl extra intressant med att, ja, men ränteläget, eller hur Niklas? Ja, men det blir ju det. För det är Sverige, som jag förstår, så var Riksbanken först ut i världen med negativ ränta 18 februari 15. Och sen kom alla andra. Det kanske inte är liksom någonting man egentligen vill ha på sin bucket list. Men nu råkar det vara så. Och det var ju ganska många tuffa år. Jag tror att det var väl en 7 tuffa år för bankerna. Och sen kom det igång rejält när vi kom tillbaka och räntorna började stiga. Men nu då? För nu har man ju sett att långräntorna börjar sjunka tillbaka. Min spaning är att många banker har börjat bli duktigare på att sänka till och med de korta räntorna, även fast Riksbanken inte har sänkt än. Din spaning här, har vi passerat toppen för intresset för storbanker tycker du? Jag tror vi kommer få en lugnare utveckling. Däremot så behöver det inte bli lika branta fall i vinsterna som man trodde här innan eller runt årsskiftet. Mm. För det som man börjar se att det kanske... Du hade en väldigt snabb uppgång på räntenettot vad det gäller inlåningen. Det var ju det som slog igenom rakt av förra året i vinsterna. Och då tänkte man sig att det kanske vänder lika snabbt ner. Och nu börjar man säga att det kanske inte gör det utan det tar längre tid att få det att tappa den här effekten. Och sen ska man ha med sig att den stora effekten var ju det här som du var inne på när man gick från minus till noll. Sedan var det lite lugnare utveckling. Men det vi hade också 2022 här en bit i 23 var en kraftig lånetillväxt. 2022 hade det väldigt kraftigt under företagsutlåningen. Och det var mycket de här fastighetsbolagen som inte fick obligationer som flyttade in i bankerna då. Och det var även företag som ville skaffa likviditet i reserv och sådär. Och då hade ändå en ganska bra tillväxt på bolånemarknaden och även konsumentlån. Men nu har ju alltid det här slaget i backen. Så nu har du ingen tillväxt alls i princip på lån för ögonblicket. Så att det man vill se också om det här ska vara fortsatt vara hyggligt att du får tillbaka en efterfrågan på krediter. Och det är att vi kanske ser ut att vi kommer in i ett mildare konjunkturnedgång. Vi kanske så, vi hade nu en lyckad IPO i Cadell förra veckan. Får vi mer företagsaffärer, de större företagen kommer igång med grejer så tror jag ändå. Då behöver det inte bli så tokigt, men lite tråkigare utveckling. Men man har bra med pengar så man kommer att fortsätta kunna ha höga utdelningar. Och det kan vara så att de här prognoserna för kreditförlusterna är lite väl höga för 2024 och 2025. För en del av det där är baserat på makroscenarier. Och blir det inte så dystert då så behöver det inte bli så illa. Du har ju bra koll på siffrorna. Hur jobbar man som journalist? Det har man sin bukett av bolag man följer och uppdaterar sig på de här bolagen löpande? Eller hur jobbar man som journalist på det? Du kan ju inte sitta som en analytiker på en bank och följa och uppgradera dina Excel-ark hela tiden. För vi måste göra en massa andra saker också. Mm. Men om bolag som storbankerna som jag har hållit på med jättelänge. Där har man ju koll. Andra grejer är mer spridda skurar så att säga. Och när det händer grejer att man tar tag i det. Men det är ju liksom ingen kontinuerlig bevakning så att man sitter hela tiden. Sen är det några, alla har väl sina bolag som man gillar mest och håller på med mest och sådär. Men det är ju, vi har ju inte liksom, vår edge är ju inte att sitta och ta fram prognoser. Utan vår edge är att försöka förklara vad som händer, titta på skeende, det här som ni gör också med spaningar. Vad är det som driver det här? Var är vi på väg? Och sedan om jag tror att det ska bli X eller Y kronor i utdelning, det är inte jätteviktigt liksom, utan det är mer att få lite större, den stora bilden så att säga. Men på perspektivet. Ja, men på storbankerna där har du en Excel. Jo, men där har jag mina Excel. För du sa att alla har sina bolag. Jo, men jag har hållit på med dem väldigt länge. Ja. Så de och nätmäklarna och några till som man har hållit på att titta på väldigt länge. Liksom. Där har man. Men sen kan det ju vara att man går fel i det där också. Som det här med Intrum har jag tittat på sedan 2006. Mm. Och det här såg jag inte komma att det skulle gå så. Att det skulle bli de här stora problemen. Så man kan också bli hemmablind om man har tittat på bolag länge. Sen talar de ju inte alltid om för utomstående eller vad de håller på med om man säger så. Mm.
Vi ska alldeles strax släppa dig, men det har pågått en diskussion här i YouTube-chatten där de försöker lokalisera din dialekt och de har landat i Blekinge. Är det korrekt? Ja, alldeles rätt. Karlskrona kommer jag ifrån. Ja, vi har väldigt smarta tittare. Ja, det är inte dåligt. Ulf Pettersson och jag brukar låta ganska lika. Vi kommer ju nära varandra. Han kommer från Nybro och jag kommer från Karlskrona. Då, så det låter ganska likt. Men det är olika gränsdragningar. För Nybro är väl fortfarande Småland? Va? Ja, precis. Mm. Så det är helt rätt. Ja, kul. Magiskt. Hjärtligt tack för att du kom hit, Agneta. Stort tack. Nu ska vi titta på en hälsning från vår sponsor Indres. Hej alla. Här bakom er ser ni indres.se. Det här är Isa och Jesper från Community. Visste ni att den här webbplatsen är en guldgruva vad det gäller material kring placeringar och investeringar? Till exempel. Ja, man kan gå in här på Indres TV. Och här har vi allt från bolagspresentationer, analytikerintervjuer och även vd-intervjuer som ni hittar under fliken intervjuer med bolagsledning. Hjärtligt välkomna. Yes, och då har vi satt oss med Emma här i Twittersoffan. Ja. Hur är läget här? Det är bra. Vi har faktiskt fått in en hel del bilder om hur folk tittar på Uppsida kväll ikväll. Vilket är väldigt, väldigt trevligt. Niklas tycker inte om det. Jag tycker om det väldigt mycket. Hans favorit. Det är min favorit. Och dels så har vi Jonas som äter ananas på pizza. Och då vet jag, det är inte riktigt din favorit, Albin. Ja. Men jag går stöttar det. Går du att stänga av någon tittare från distans här? Det ska vi absolut inte göra. Inte när de har så bra smak i alla fall. Men och jag tycker det är väldigt kul att bilden är faktiskt väldigt bra idag. Har vi fått något beröm för det då? Ja, det har vi. Ja. Till och med och för att det är en väldigt flott studio och det tycker jag att jag håller med om. Mm. Erik på YouTube-chatten har också skrivit att han tycker att det är ganska dåligt med tummar upp. Så jag tycker att för den här fina studion och bra bilden idag så tycker jag att vi förtjänar lite tummar upp från vår publik. Ja, titta, det är ju riktigt bra. Vad kul. Jag vet. Ja, men det brukar säga. Du skulle ha sett när man zoomade in på dig förut. Du var så krispig, Albin. Oj. Tummar upp, prenumerera. Och påminn mig... Kommentera. Kommentera. Exakt. Ja. Då lurar vi algoritmerna alla i vanlig ordning om att det här är bra. Ja, vilket inte är. Nej. men det hjälper faktiskt. Så ni som är där hemma, hjälp oss jättegärna med tumme upp. Det är stor skillnad. Mm. Och vi har fått en jättebra fråga från Jara också. Hur ofta och vilka dagar är tänkt att ni ska live? Varje månad, en gång. Kvällen innan löning, klockan 8. Så det är så briljant. Vet du att du kommer få lön imorgon? Då är det idag det är uppe sitta kväll. Mm. Om man inte är så där och får lön den 27:e. Men ja, eller jag vet, vissa som jobbar i offentlig sektor tror jag får typ den 12:e eller så här. Ja, och vissa får 26:e och vissa får 27:e. Och det är lite segt och sådär. Men vi rättar oss efter Magnus Uggla och Kung i baren. Ja, den 25:e smäller. Och precis, och är det midsommar eller någonting annat som stökar till det så är det liksom dagen innan lönen kommer. Mm. Det är ju inte alltid den 25:e. Och i det här fallet 25:e är måndag. Vi sitter här en söndag. Vilket innebär att vi försöker hålla på det så gott det går till att det är dagen innan löning. Ja. Och det är mycket spännande som händer. Dels så har vi, för min egen del i alla fall, första gången vi har fysiska gäster här i studion. Ända från Helsingborg. Det tycker jag är trevligt. Ja, vi har publik. Ja. Ja, kul. Och dessutom så är det ju, Antonia skrev också på Twitter att hon ska firas den första riktiga lön efter föräldraledigheten. Grattis. Och Rasmus skriver att det är ju väldigt spännande vecka med både lön och skatteåterbäring för många. Han undrar om... för dig själva. Får du ingen skatteåterbäring? Nej. Nej. Jag vet inte ens hur mycket resten det blir, men det kan bli mycket och det kan bli jättemycket. Så jag har bara pausat den. Men det där med skatteåterbäring är rätt intressant för att alltså egentligen är ju skatteåterbäring att du har betalat för mycket skatt. Ja. Och det är ju pengar. Hade du inte betalat för mycket skatt hade du haft de pengarna nu tidigare än vad du får dem och kunnat kanske till exempel investera dem på börsen. Sen kunna fått lite ränta på dem. Ja, men sen så är det ju för många mer praktiskt att få lite återbäring än en skattesmäll. Liksom det blir jobbigt. Men jag tror att man vill nog helst inte ha för mycket återbäring för att ja, de pengarna hade ju kunnat gjort mer nytta på börsen. Ja, och det här någonstans. Jag vet att det här är en stor diskussion väldigt ofta om att man tycker att man lånar ut gratis till staten och allt vad det är. Ja, ja för de tar ju ränta sen i sin tur. Ja, du inte betalar. Men, alltså det är också ganska skönt att ha någon form av margin of safety. För det är inte jättekul om det är så att man får en herrans massa rest. Det är lite trillare att ligga på plus. Det är för att det här är heller inte pengar, tror jag, som det alternativkostnaden är börsens avkastning.
utan de här kanske går till en sommarsemester eller kanske går till att fylla på en buffert eller vad det inte kan tänkas vara. Och då är inte alternativkostnaden särskilt hög. Och nu vet jag att det kommer bli diskussion i YouTube-chatten, på Twitter. Men allt är liksom inte strängt kalkylerande, nyttomaximerande. Man är inte en vandrande miniräknare, så ibland är det bara skönt att kunna fokusera på andra mer värdeskapande saker i livet. Vet att man har lite av en margin of safety där, istället för att försöka pricka på kronan liksom. Ja, nej, men, och får du några tusen i återbäring, det är ju bara bra. Men jag tänker så här, får du 100 000 i återbäring, då borde du ha jämkat. Ja, men grattis till dig i så fall. Du får 100 i återbäring. Eller det är en kvarskatt på 100 000 i alla fall. Ja, mycket hellre. Jag tycker det hade jag också tagit gärna. En kvarskatt på 100. Ja, hellre en kvarskatt på 100 än 100 plus. Ja, jag tycker det är väldigt trevligt att när man får en liten klumpsum i alla fall. Jag tror att jag har lättare att spendera, typ, det rör sig aldrig om så här sjukt mycket pengar för min egen del. Så att jag tror jag är lättare att spendera ett par hundra extra i månaden än den här klumpsumman som kommer sen. Kan man lägga den på någonting trevligt? Och där ska jag bara tillägga världens kortaste sak förvisso. Men det kan ju vara så här att om man, i alla fall när räntan har varit hög, och det är den ju kanske fortfarande på de rörliga benet. Även om banken har blivit duktiga på att liksom sänka lite grann på den rörliga, tycker jag också. Men ett tips där är ju faktiskt att jämka varje månad, så att man inte väntar hela året och får skatteåterbäringen där på vårkanten, utan att arbetsgivaren betalar in en mindre slant varje månad som motsvarar det du annars skulle få tillbaka. Kan du ta den pengen och direkt bara lägga på amortering? Mm. Absolut. Och vi har faktiskt fått in en hel del tittarfrågor hittills. Väldigt kul, det har liksom smattrat på med olika frågor. Kul. Dels så har vi en fråga kring skillnaden mellan prisviktat index och marknadsviktat index. Och med min halvokunskap så tänker jag att marknadsviktat index brukar beräknas utifrån storleken på företagen i ett index, va? Och prisviktat index beräknas utifrån aktiepriserna. Stämmer det? Ja, alltså det... Vill ni tillägga? Det värdeviktade indexet, där utgår ju efter börsvärdet på bolagen så. Mm. Och sen de två som man brukar ha är antingen värdeviktat eller likaviktat. Och då får alla bolag, alla aktier i indexet samma vikt så att säga. Är det 10 aktier i indexet så får alla en tiondels vikt. Det finns inte jättemånga som är, även om vi tar OMXS PI, Price Index, så finns det inte jättemånga index som viktar efter priset på aktien. Men det finns väl något i USA? Ja, Dow Jones gör ju det. Det är anno 1896, det är det äldsta indexet vi har i världen som fortfarande är i bruk. Och då fanns inte datorerna. Så att då räknade man på ett lite annorlunda sätt. Och det är därför typ Berkshire Hathaway A kommer aldrig vara i det indexet. För om den skulle gå ner 0,1% så skulle indexet krascha. Och sen så när man pratar om OMXS GI, Gross Index, OMXS PI, Price Index. Skillnaden dem emellan egentligen, det är huruvida man räknar med återinvesterad utdelning eller inte. Så ett avkastningsindex, ett återinvesterande index, Gross Index kontra Price Index, bara kursutvecklingen. Men själva priset som du nu sa, priset på aktien, yep. Dow Jones. All right. Då har vi rätt ut en i alla fall. Ja, vi går vidare på nästa då. Gustav, I den här takten så kommer vi in med. Då jäklar! Ja, det är bra, jag ska imponera fram en... länk till de som vill rösta på om de tror börsen ska upp eller ner nästa gång. Så fortsätt hålla låda ska jag fixa det. Gustav skriver, vad tycker ni om tilldelning vid börsnotering? Borde det inte finnas ett golv att man antingen får minst det man måste ha i saldo sen utlottning än att folk får 400 kronor var? Vad tycker vi om det? Vad tycker Niklas om det? Jag tycker att diskussionen är ganska osaklig när det kommer till börsnoteringar och när det kommer till tilldelningar. Jag tycker ofta att man blir väldigt besviken och jag förstår att man blir besviken. Jag tycker ofta att man glömmer bort att det är bolagen som själv beslutar om tilldelningen och sen så kan man såklart få input från rådgivaren. Och vissa rådgivare bryr sig om retail, andra gör det inte. Det kanske beror på vilket hus det handlar om. Men jag skulle säga att de husen som vurmar för retail gör ganska mycket, men det är ingenting man till vardags kommunicerar utåt och där finns en informationsdiskrepans. Så att jag ser alltid att det finns en frustration, men man har liksom inte, man har inte all information på bordet. Men i min värld, det är okej att bli frustrerad och arg, jag förstår det. Och får man 400 kronor, det är rätt störande. Antingen så får du sälja ut det där eller så får du köpa på det mer. Och så tycker många att ja, och då kostar det mer pengar i form av courtage. Ja, men jag förstår det. Men samtidigt, om det är så att man skulle ge
en del människor mycket eller mer och andra inget alls, då skulle man bli arg över det också. Mm. Så det är väldigt svårt att plisa den här målgruppen. Det jag tror att man skulle behöva göra långsiktigt, det är också att få bolagen att förstå vikten av att ha retail i boken. Men då kan vi inte komma tillbaka till ett läge där det är teckna säljkultur. För då vill man inte ha retail i boken. Men sen om det är så, och det kan också Inst göra ska man säga, det flippar sälj. Men sen när man är på börsen och har varit där ett tag, då brukar ganska många inse att men det är ganska bra att ha retail småsparare i boken i ägarled. Det är för att de står för en ganska hyfsad del av likviditeten och handeln löpande i aktien. Och har man inte den handeln likviditeten, då får man lägga en massa pengar för att alla möjliga olika typer av instanser ska lyfta upp den här uppdragsanalys och komma och prata och betala för att synas så att säga. Lång utsvävning, men jag förstår att man blir frustrerad, men ibland så blir det lite väl mycket känslor utanpå. Mm. Mm. Ja, men förutsättningen är ju kända när du tecknar. Att bolaget bestämmer tilldelningen och att det kan bli både mer eller mindre, eller mer kan det inte bli, men det kan bli mindre än vad du hade tänkt dig. Har det varit en iskall notering, då vill du inte ha fullt. Det är en klassiker. Ja, exakt. Så att jag förstår ju också att folk blir besvikna, men bolaget bestämmer, och då bör man i så fall, om man tycker att det var fel, höra av sig till bolaget som har bestämt tilldelningen. Men ja, jag tycker det är, jag tycker däremot, man kan ju inte säga så här. Jag tycker absolut att det, om det är bolag som ska göra noteringar som tittar, så tycker jag absolut att man inte ska ge en mindre tilldelning än den minsta posten man kan söka för. För det blir oftast liksom för plottrigt. Och så är det bättre då att lotta istället eller göra först kvar. Det är min personliga åsikt. Ja, och då blir det nog så där. De ger Avanza en del, de ger Nordnet en del och de ger ett antal olika aktörer en del. Och sen så kanske de, där att man då i sådana fall väljer och fördelar ut och så att säga. Och lottning, det är ju inte jätteroligt om du inte får någonting. Men ja, vissa verkar tycka att det är bättre. Att, så då får man lite mer med risken att man inte får någonting alls så att säga. Ja. Men överlag, retail borde få en lite större del i boken. Och det här kanske också är en fråga som typ aktiespararna skulle kunna driva också. Mm. Mm. För att förbättra villkoren. Isak skriver att det skulle kunna finnas två alternativ. Ett, att man vill ha så mycket som möjligt oavsett vad det blir. Två, fill or kill. Ja. Ja. Att man själv bockar i hur man vill ha det. Ja. Ja. Ja, den är svår, för det ska göras också. Ja. Isa kom ett bra tips också. Det är att använda värdepapperskredit för IPO för att slippa likvidera och ha tillgängligt saldo för att sen inte få tilldelning. Det är ett gammalt trick i boken som är väldigt bra. Det är en del av varför jag har haft kreditlinjen också kopplat till. Mm. Den är väldigt bra. För då behöver du inte heller ställa, precis som man sa, behöver du inte heller ställa in slanta på kontot som går in i ett skatteskal, in i skatteunderlaget. Mm. Och sen eventuellt plocka ut dem igen. Ja. Mm. Jara skriver också fråga, förutom sin bra fråga förut, undrar vad vi tror om Volvo, om man ska fortsätta köpa det varje månad eller om ni tror att det kommer en liten sättning snart. Det har ju gått väldigt bra för dem här. Är det lastvagnar eller? Ja. Det? Ja. Inga cars. Jag är dåligt påläst på Volvo nu. Jag hade Volvo förut, jag sålde för några månader sedan. Och det har ju inte varit en bra affär. Alltså jag tycker de levererar på många sätt. Samtidigt så kronan är lite stark. Nu har den försvagat sista månaden. Men kronan är ändå lite starkare idag än den var för ett år sedan. Vilket gör att det kanske blir lite tuffare jämförelsetal för den typen av bolag som säljer mycket utomlands och tillverkar i Sverige med valutan. Det är väl det enda vettiga jag har att komma med ändå. Att jag tycker man ändå ha med sig att valuta med vinden från förra året nog är lite motvind de kvartalen som kommer nu. Ja, annars är det bara att konstatera att de gör väldigt bra ifrån sig. Säljer en väldans massa lastbilar. Mm. Nu tänker jag att vi ska ta en sista fråga. Den var väldigt konkret innan vi ska gå över och prata med Maria som kan förbereda sig lite här borta vid bordet. Och det var faktiskt fritidsinvesteraren som skriver på Twitter. Kan man jämka även när man är student och inte tjänar några pengar mer än på till exempel sommaren? Det här vet inte. Ja, jo, men det kan du. Du kan, alltså så här,
du har ju ett fribelopp i Sverige på vår, alltså där du inte betalar någon skatt alls till exempel. Så vet du att du ska jobba i sommar och tjäna jag tror vad är det, 18 000 eller så. Ja, under 20. Ja, så du vet den är nog mycket högre nu tror jag. Ja, så du vet att så här, men jag ska bara jobba 3 veckor eller 4 veckor och jag kanske är väldigt ung och inte har någon jättehög lön. Mm. Så kan du jämka och inte och så att din arbetsgivare inte behöver betala eller dra av någon skatt överhuvudtaget. Mm. Det gjorde jag när jag sommarjobbade som friidrottstränare när jag var 15 på så här sommarläger. Då betalade jag ingen skatt för jag tjänade kanske 10 000. Mm. Och då skickade jag in en jämkningslapp så drog arbetsgivaren inte av någonting från början. Så klart att du gjorde. Ja. Nej, men det gjorde alla ska sägas. Det var inte bara jag. De förklarade det där, till och med det där väldigt bra. Ja. Så ja, svaret är ja. Det kan ja. Perfekt. Då ska ni få knalla vidare till Maria så ses vi här om en liten stund igen. Det gör vi. Ja, då har vi Maria Dahlöf Tullberg. Välkommen hit. Tack. Du är Investor Relations-chef på Vimian. Och ni är just nu mitt i en kapitalanskaffning. Kan du berätta lite mer? Ja, precis. Nej, men vi har ju gjort ett par grejer. Vi har dels annonserat en ny emission. Vi avser att ta in ungefär 1,6 miljarder. Och vi har presenterat nya finansiella mål. Vi ska mer än tredubbla rörelseresultatet fram till 2030. Och då ska vi ha en justerad EBITDA på 300 miljoner euro. Och sen ska vi också byta lista. Så vi kommer byta till Stockholmsbörsens huvudlista här då inom 12 månader har vi sagt. Mm, kul. Mycket saker på gång. Och du har ju varit med i Uppesta kväll förut. Men det är ändå ett litet tag sedan. Så jag tänker vi tar lite repetition för de som antingen inte var med oss alls då eller som har hunnit glömma. Vad är det Vimian gör? Ja, vi säljer ju läkemedel till husdjur, alltså hundar, katter och hästar. Så vi säljer allergimediciner, paracetamol, alla möjliga typer av läkemedel till husdjur. Och så säljer vi också medicintekniska produkter, framförallt ortopediska implantat för hundar i första hand, men till viss del även häst och katt. Och sen har vi även tjänster till veterinärkliniker, till fristående veterinärkliniker erbjuder vi tjänster inom inköp och HR-administration. Och så har vi också diagnostik, där man alltså tester för att PCR och ELISA-tester för att undersöka djur. Vad är ELISA-tester? PCR kommer jag ihåg under pandemin. Det är också test. Det är också typ av diagnostiskt test man använder. Det är ju samma som för människor egentligen, som man använder för djur. Och det säljer vi till veterinärmedicinska laboratorier. Men för pandemin här, det känns ju, vi kommer ihåg den. Nu börjar det faktiskt vara ganska länge sedan. Mm. Men då sa ju du att det var väldigt många människor som skaffade husdjur. Eller du sa, det skaffades en herrans massa husdjur då. Och då sa du att ni kommer inte riktigt in i det skedet. För de här djuren måste bli lite äldre och få lite mer krämpor innan Vimian kommer in. Har ni börjat se någon effekt från de här åren? Ja, samtidigt har det varit en period av liksom hög inflation och tuffare makroekonomi och högre räntor och så. Så att jag skulle nog vilja säga att vi generellt sett ser en fortsatt stabil och bra tillväxt i vår marknad. Marknaden växer nu någonstans 6% tror vi och den väntas växa då uppåt 7-9% över de kommande 4-6 åren. Sen är ju vi ett bolag, vi har ju valt nischer av den här globala djurhälsomarknaden där det finns medicinska behov som inte är tillgodosedda. Och de nischerna har förutsättningar att växa lite snabbare än marknaden i stort. Och det är där vi verkar. Vi växte då 11% organiskt förra året i en marknad som kanske växte 5-6%. Lite mer om de där nischerna. Ja, det är ju då till exempel allergi är ett jättebra exempel på det där. En av 5 hundar är allergisk men bara en av 20 får rätt vård. Mm. Och det kan handla om antingen då matallergier eller allergier mot pollen och gräs. Oj, och den här typen av grejer som också stackars hundar är allergiska mot. Och även hästar är allergiska. Ja. Jag har ju inte husdjur. Jag visste inte att hundar kunde vara allergiska mot pollen. Men jag förstår att det är väldigt jobbigt. De är ju ute i myllan. Det finns travhästar som har underpresterat på grund av pollenallergi. Mm. Så har tränarna upptäckt att den här presterar inte. Men alltid på våren och tidig sommar. Vad kan det bero på? Just det. Men det går ju att behandla. Alltså, det finns ju dels läkemedel som behandlar då symptomen mot de här allergierna. Men sen finns det också det som kallas för immunterapi. Som är det enda som behandlar grundorsaken till allergi. Och där har vi faktiskt, om jag får göra lite reklam, den enda licensierade immunterapin som finns i Europa. Då. Och då behandlar man också rotorsaken. Men sen behöver man andra grejer för att behandla symptomen samtidigt. Så det är oftast ett liksom paket. Då. Mm. Du nämnde ju summan, ni ska ju ta in ungefär 1,6 miljarder. Vad ska ni använda pengarna till? Ja, det är en offensiv emission så vi ska använda dem till förvärv och det är förvärv där vi vill stärka vår geografiska närvaro i vissa nyckelmarknader och det kan handla om att bredda produktportföljen också eller att få tillgång till en ny
försäljningskanal. Medtech då, som är ett av våra stora segment, som är 36% av omsättningen ungefär idag. Där har vi på 3 år byggt upp en position som ledande inom ortopedi, alltså veterinärmedicinska ortopediska implantat för husdjur. Men medtech är ju mycket större än så. Det finns ju kirurgi, oftalmologi och andra områden i medtech som kan vara intressant för oss. Och där kan förvärv spela en viktig roll. Men även på läkemedelssidan så tittar vi på en del spännande förvärv just nu. Men finns det uttalade spår vad ni är ute efter eller liksom vad som bubblar där i labbet? Just på den förvärvade tillväxtfronten. Ja, alltså vi har ju pågående dialoger nu då med, och det är framförallt med entreprenörsledda framgångsrika bolag som är liksom ganska lokala bolag, verkar i liksom sina marknader. Men när vi har ett globalt distributionsnätverk, så när de får tillgång till det här globala distributionsnätverket kan de här bolagen växa snabbare som en del av vår koncern. Och det är det vi vill åstadkomma. Vi vill hitta de här godbitarna där ute som kompletterar vår befintliga affär, men som också kan ha glädje av att liksom bli del av Vimian då. Mm. Och den där marknaden blir jag bara lite nyfiken på. För ibland så hör man att marknaden är ganska konsoliderad eller ganska fragmenterad och det finns mycket att göra. Vi ska konsolidera den här marknaden. Den marknaden som du nu pratar om där ute, där ni vill vara ute och förvärva, hur ser den ut? Djurhälsosektorn är fragmenterad fortsatt och det finns ganska stor potential för värdeskapande förvärv under lång tid framöver. Och både vi och våra huvudägare ska säga har varit aktiva i den här marknaden under lång tid, ända sedan 2011. Så att vi har ju byggt upp ett nätverk här nu bland entreprenörer inom ortopedi igen. Det är faktiskt ett bra exempel på det, där vi liksom börjar med att förvärva ett bolag inom ortopedi. Och då känner ju den entreprenören alla andra. Han vet vem är det som har bra kvalitet, vem har dålig kvalitet, vem är bra på kundrelationer. Ja, men det här är godbitarna. Så ofta blir det lite snöbollseffekt när man väl kommer in i något segment. Så där, då blir det en snöbollseffekt och då får man det där nätverket som gör att man sen kan inte behöva gå in i såna här liksom strukturerade förvärvsprocesser och konkurrera med massa andra, utan man faktiskt kan ha en liksom ett till ett dialog med en duktig entreprenör. Och det är det vi gärna vill undvika då. Vi vill vara de här, ungefär 80% av våra förvärv har varit då så kallade bilaterala, där det är bara vi och en entreprenör vi pratar med, och det är det vi tycker är det allra bästa. Mm. Det känns som det händer mycket att se just nu. Ny vd sedan januari, ny ordförande på väg in eller har föreslagen för stämman. Hur kommer det sig att det händer så mycket på en gång här, och hur tror du det kommer påverka vägen framåt? Ja, nej, men jag vet inte, det är lite catch-up-effekt här den senaste tiden kan man lugnt säga, men det blir väl ofta så när man får tillskott på vd-fronten och så att vi har en ny vd som heter Patrik Eriksson. Han började i januari, han har jobbat i 20 år i USA och lett stora globala organisationer där inom medtech, fast då på humansidan, alltså för människor då. Så han har varit verksam där under 2 decennier och jobbat bland annat för ett ganska spännande bolag som man kan kika lite på om man är intresserad av New York-börsen, som heter Danaher, som är haft en fantastisk resa på New York-börsen under de senaste 15 åren eller sånt där, 20 åren kanske till och med. Och det anses idag vara ett av USAs mest välskötta bolag. Och det är lite likt oss, för det är också decentraliserat med en liksom ganska decentraliserad liksom organisationsmodell, men med en väldigt tydlig modell för värdeskapande. Och där hoppas vi att vi kan liksom låna lite av det receptet och bli ännu bättre framåt då. Mm, ja, spännande. Det känns också så här, hur är läget i industrin just nu? För det känns som det händer en del där med så här, bud på muster. Så här, det känns som det generellt sett bubblar i industrin. Hur upplever ni det? Ja, men det gör ju nu. Värderingarna var ju rätt höga där 2021, och nu har värderingarna i sektorn kommit ner och då börjar ju investerarintresset puttra igen då. Så att jag skulle säga att det är ett ganska bra intresse nu. Vi har haft fulla dagar i Frankfurt, Paris och London här förra veckan på roadshow. Så att har du åkt med? Det är ett bra. Ja, jag har varit med. Ja, då har du fått resa en del också. Ja, det har varit en hel del resor nu, men det är kul, och vi får träffa de stora liksom internationella fonderna då vid de här europeiska metropolerna, så det är ju roligt. Och nu med en vd som har erfarenhet från USA, så hoppas vi komma till USA också här på roadshow senare i vår. Mm. Och vad säger de investerare ni träffar då, och de fonderna ni träffar, med tanke på att ni byter lista då? Jag tänker mig att en del kanske har placeringsmandat som säger att de inte kan titta på samma sätt nu som de kanske kommer att kunna göra. Ja, de vi träffar har vi oftast liksom rensat för sånt innan, ja. Så att vi vet att liksom de har möjlighet att investera. Ni får bang for the buck. Också, ja. Mm. Men det är klart att liksom kapitalmarknaden uppskattar ju den här ambitionen att byta lista, eller planen att byta lista inom ett år. Det är ju väldigt uppskattat, och det öppnar ju upp för,
för bredare investerarbas och sådär. Mm. Likadant har vi jobbat mycket med ESG på ESG-sidan, eller på hållbarhetssidan ska jag säga, prata svenska, under senaste åren. Och vi har förbättrat vårt rating där också. Och det är nu då i det här MSCI som är ett av de viktiga ratinginstituten. Där är vi nu A-ratade och det är faktiskt väldigt bra. Det öppnar också upp en mycket bredare investerarbas, i synnerhet i Europa. Då. Mm. Men är det en ambition att försöka få in mer utländskt ägande, och hur är intresset från utlandet för att vara med och äga liksom ett svenskt bolag i den här sektorn? Ja, det finns ju inte så många bolag i den här sektorn. Det finns ett par stora internationella spelare, men det finns ingen som gör riktigt det vi gör, som är verksam i just de här utvalda delarna av sektorn och har gjort den här resan vi har gjort inom ortopedi, inom allergi och andra områden. Så att jag skulle säga att just nu är det ett bra intresse, och vi vill ju gärna, vi har ju en ganska fin liksom ägarlista idag, men vi vill gärna få in mer privatpersoner på ägarlistan. Vi vill gärna få in fler institutionella investerare som också är icke-nordiska. Mm. Ja, spännande. Ja, och jag tänker mig, för några år sedan så var det den här glödande trenden kring humanization of pets. Den har man inte hört i börssammanhang i alla fall lika mycket sedan dess. Men husdjuren finns ju där. Och de blir ju uppenbarligen allt äldre också. Du pratade om hundar här inte minst. Vilka av våra ludna vänner finns i er repertoar, och varför just dem? Nej, men humaniseringen av husdjur är ju en trend som har pågått senaste av 2-3 decennierna, där hundarna har flyttat från, man brukar prata om hundarna flyttat från hundgården in i hallen och in i sängkammaren och ligger och gossar under täcket och sådär, va? Och det är ju hundarna, och de är kanske allra närmast familjerna, men även katter är ju mycket mer väl omhändertagna idag. För 10 år sedan så avlivade man katter med diabetes, det är det ju inte tal om idag. Idag kan katter med diabetes leva ett väldigt gott liv med rätt medicinering. Kan ni hjälpa dem med diabetes? Ja, det var ett dåligt exempel, för just det har Ja, men ändå bra, för det visste jag inte heller. Okay. Men det finns hjälp om man har en katt som har diabetes. Ja. Men sen hästarna tas ju mycket bättre om hand om idag också. Och även andra djur, kaniner, hamstrar och den typen av djur också. Men det är klart att den liksom absolut människans allra liksom bästa vän är nog fortfarande hunden. Mm. Ja, och den där lilla huset på gården har blivit övertaget av robotgräsklipparen. Som också har ett namn. Det står inte Pluto där uppe. Det står någonting annat. Hur är det med egen produktportfölj? Lägger ni några pengar på att ta fram nya produkter även liksom internt? Eller är stora planen att köpa till er nu med den här potentiella förvärvsagendan? Nej, men det är en bra fråga. Vi ska ju växa snabbare än marknaden organiskt. Vi har sagt att över hälften av den här tillväxten upp till det här målet om ett rörelseresultat om 300 miljoner euro, över hälften av tillväxten ska vara organisk. Mm. Och det är ju dels då genom att adressera de här medicinska behoven som finns där ute men som inte är tillgodosedda. Det handlar om att komma ut med nya produkter, ny innovation för att kunna behandla djuren på ett bättre sätt och mer kostnadseffektivt sätt. Och det handlar också om att få ut produkterna i fler geografier och fler kanaler. Och sen jobbar vi mycket med utbildningar också för att utbilda veterinärerna i de senaste behandlingsmetoderna och tekniken. Men på din fråga med produkter, så vi lanserade under förra året 78 nya produkter. Och då är det allt ifrån liksom vidareutveckling av existerande produkter till helt nya produkter. Så vi lanserade bland annat helt nya allergitester, ny teknologi som kom ut i Europa och USA här förra året. Vi har faktiskt en AI-baserad plattform också inom diagnostik, där vi använder AI för att analysera bajsprover på hundar. Aha. Det är för att analysera parasiter då, som finns hos, det är ganska vanligt hos djur. Men det här måste vi ju spinna vidare på såklart. För då har du de där bajsproverna och skannar efter parasiter. Ett AI då som har sett en herrans massa olika bilder som kan känna igen mönster. Hur fungerar det där? Det är bildbearbetning då. Så kan man istället för att behöva skicka iväg de här proverna från veterinärkliniken till ett labb, och så tar det flera dagar och det kostar massa pengar, så kan man göra det här på ett jättesäkert och tillförlitligt sätt på kliniken. Så det här har vi börjat kommersialisera nu då, egentligen under 2023. Så under förra året har vi börjat med det i ett par länder ute i Europa. Mm, ja, men det är ju jättebra. Mm. Men är det här någonting som är proprietärt för er, så att säga, att det är de från er? Eller är det här? Det här är en produkt där som vi lanserar tillsammans med ett företag där vi har äger en del av det bolaget. Okej. Okay. Det är bra, för då har ni grävt en liten vallgrav där kring den här nya spännande trenden. De här behoven som du pratar om, finns det
andra stora behov där ute som ni idag inte adresserar men som ni tycker är lockande att adressera? Eller gräver ni där ni står med de behoven ni försöker tillgodose idag? Men det finns ju mer, absolut finns det mer. Och vi tittar ju också efter nya sådana här nischer där vi ser att det finns medicinska behov som inte är tillgodosedda, där vi kan också växa snabbare än marknaden i stort. Så det tittar vi också på, både då organiskt men också genom förvärv. Men är det enkelt att bredda in sig hos en veterinär? Om det är så att man kommer med nya lösningar på behov. Mm. Är det enkelt att liksom komma? Ja, men jag tänker i en matbutik. Då tänker man så här, hur många hyllmeter får jag? Mm. Här vet jag inte hur det är, vad bästa analogin är till veterinären. Men är det liksom enkelt att komma in med nya produkter och lösningar? Så vi har ju säljstyrka som går direkt till veterinärklinik. Både till då fristående veterinärkliniker och till större liksom klinikkoncerner. Eller vad man ska kalla det för. Och där kan det ju våra egna säljare. Så där är det ganska, och de flesta veterinärkliniker, det finns ju specialiserade veterinärkliniker, men de flesta veterinärkliniker gör ju vad ska man säga, lite av allt. Man har en ganska stor bredd där man behandlar allt ifrån, liksom, man gör allt ifrån vaccin och enklare tester över till allergier, liksom, behandlingar och enklare operationer och sådär. Sen är det klart att de mer avancerade ortopediska, riktigt avancerade ortopediska operationerna där man byter hela höftleder på hundar, då är det nog bara en väldigt specialiserad klinik som är lite mer specialiserad på just det. Då. Men annars, som svar på din fråga, de flesta kliniker gör ju ganska mycket, så att det är ganska lätt att komma in med nya produkter. Men missminner mig, för AI är ett buzzword som är spännande. Missminner jag mig, eller visst är det så att ni också har pratat om additiv tillverkning? 3D-printing tidigare med höftledskulor. Mm, det stämmer. Det gör vi faktiskt i New Jersey utanför New York. Där 3D-printar vi då ortopediska implantat, bland annat höftleder för hundar. Och de första operationerna med våra 3D-printade implantat, de gjordes väl för 1,5 år sedan nu. Mm. Så att det är ju någonting som vi gör där vi gör patient. För vissa patienter så de produkter som finns liksom färdigproducerade passar inte. Och då behöver man patientspecifika produkter. Och då kan 3D-printing vara väldigt bra för att få liksom, en produkt som är särskilt utvecklad för just den patienten. Jag tycker det är spännande. Ja, den här nyemissionen då, är det satt vilka datum som den pågår? Ja, teckningsperioden pågår nu då, fram till 3 april. Och sen så kommer vi väl ut och berätta då hur mycket vi har fått in och sådär. Men över 92% av de här 1,6 miljarderna täcks ju av garantier och intentioner att teckna. Så att, vi får en välfylld krigskassa. Ja, och den här välfyllda krigskassan, det är aldrig fel att ha liksom torrt krut i kassan. Speciellt om man vill ju inte att de ska vara arbetslösa, de här pengarna. Men om ni är liksom vimmiga i arbetsförmedling där och vet vart man ska sysselsättas, så blir det extra trevligt. Leendet går upp till öronen. Jag tänker att ni vet hur ni vill sätta de här i arbete. 1,63 miljarder. Sätt i en kontext. Det låter ju ganska mycket. Det är ju över 10% av börsvärdet. Är det här även era mått med historiskt en rejäl krigskassa som ni tar in? Nej, men vi tror att det blir bra och vi har ju sagt att vi behöver ju inte göra några fler kapitalinjektioner för att nå det här målet om 300 miljoner i justerat EBITDA, 300 miljoner euro, alltså justerat EBITDA 2030. Så att vi klarar ju av att nå det målet utan att göra några fler kapitalinjektioner. Sen kan vi fortsätta växa fram där, både genom då organisk tillväxt men också genom förvärv som vi finansierar med egen kassa. Mm. Det ska bli väldigt spännande att följa. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Stort tack. Går vi tillbaka till Twitter-soffan? Jajamän. Hej och välkomna tillbaka. Man tackar. Tack. Har ni haft det bra? Ja, det är alltid kul att prata djur. Ja. Jag var ju klappade hundvalpar här. Ja, många. Så att, ja. Mm. Man blir glad liksom. Ja, det är en speciell känsla. Du klappade hundvalp igår. Ja, hela natten faktiskt. Ja. Mm. Och hela dagen tänkte jag på det går idag. Det är hektiskt dock. Väldigt hektiskt. Mm. Ja, då kan jag tänka dig de där 11, va? Ja. En kvart med dem om man var helt knäckt. Ja, det är som Niklas Manns barn. Jag har 3 vilddjur. Du kanske var det där. Du är inte sugen på att skaffa hundvalp. Ja, det ser ju väldigt gulligt ut, men det kommer ju med ett visst ansvar. Ja. Jag har 11 stycken jag kan sälja till dig.
Du blir inte utökad än. Men jag tänker, har du tagit dig igenom barn så tänker jag att så här, det kan ju inte bli värre med valp, eller? Nej, men jag tänker mig att väldigt många kanske skaffar ett husdjur istället för ett ytterligare ett barn. Det är väl ändå en klassiker, tänker jag mig. Mm. Men då, jag väntar tills barnen är lite äldre i sådana fall. Ja. Min sambo sa i alla fall efter hon hade sovit hos oss i natt, lilla valpen, att fan var man inte sugen på barn nu. Det var taken i alla fall från att ha någon som väcker en hela nätterna. Men ja. På tal om djur så är det väldigt spännande. Jag tänker veterinärbranschen så är ju faktiskt alltså, ganska märkligt ändå att den fortfarande drivs av vinst. Du håller ju på med hästar väldigt mycket. Och där har man ju framförallt liksom så här, veterinärer har ju det finns ju inget tak på hur man kan prissätta. Så här, man kan ta för samma vaccin så kan ju en veterinär ta 800 och en annan kan ta 2 500 liksom. Ja. Det är en väldigt spännande liksom, bransch på det sättet. Ja, men det största problemet med veterinärbranschen just nu tycker jag är att det finns för få veterinärer och för få veterinärkliniker. Och då kan de ju ta väldigt, liksom, då kan man ju ta väldigt bra betalt när konkurrensen är liten. Ja. Ja. Så det som skulle behövas är fler veterinärer och fler veterinärkliniker, så tror jag det löser sig själv. Hyfsat. Jag tror att det bara ordnar upp sig. Man ska inte ha det som den liksom, sjukvården som vi har, att det kostar så här 400 kronor per gång. Nej, det blir svårt att argumentera för att skattefinansiera ett vårdsystem för husdjur med tanke på att de flesta inte har ett husdjur, eller många inte har husdjur. Kan man inte finansiera det genom alla som har djur? Att man så här får betala avgifter? Ja, typ. Ja, kanske. Kanske. Vi har pratat lite IPOs och vi har fått in en fråga från Pontus som undrar om vi kan prata lite grann om Infrea som har en företrädesemission som börjar imorgon. Jag har inte superkoll på det, ska jag liksom välja att säga. Någon av er som har det? Nej, det har inte jag heller. Nej. Vad mycket vi hade hjälpt till. Tack för att ni sitter på programmet där vi hjälper er med absolut ingenting. Men då kan vi väl beta av det ganska snabbt då. Ja, men det kom en annan IPO-fråga på Twitter som jag tyckte var lite intressant. Det man kan säga om Infrea är att det är ett entreprenadbolag. Ja. Och det är liksom, bygger ju helt dött. Så det är klart att de har det tufft. Och det är klart, eller det är inte konstigt att de behöver göra en emission. Att den aktien går dåligt behöver inte bero på att de är dåliga, utan det beror på att branschen de verkar i liksom total död. Mm. Men det kom en annan fråga om IPO från Unga Aktiesparare Göteborg på Twitter för 2 minuter sedan. På tal om IPO, vi började diskutera varför småsparare via exempelvis Avanza Nordnet inte kan delta i amerikanska IPO med tanke på Reddit bland annat. Amerikanska IPO:er generellt är ju inte lika öppna för småsparare. Alltså, de har inte samma kultur som vi har att liksom, det är öppet fall att teckna. Det är mycket mer liksom, exklusivt för institutioner eller möjligtvis private banking-kunder. Sådär. Så att, bara det är ju ett argument till varför det inte är så. För att många i USA som är liksom småsparare, som vi som tittar på det här, får inte teckna där. Och sen blir väl knepigt med annan geografi antar jag också. Jo, men det där ska man ju komma ihåg, som du säger, att det är inte självklart tvärtom att vara med på börsintroduktioner i USA. Om du inte är institution eller kanske en ultra high net worth individual, då kanske du kan få vara med. Men, för vi kan ibland bli lite bortskämda. Vi har en fantastisk småspararkultur i Sverige som vi ska vara stolta över. Men när vi blir förbannade över att vi inte får den tilldelning vi har fått för att IPO har varit för het, utbud och efterfrågan, det har väl alla lärt sig i skolbänken, eller borde ha lärt sig i skolbänken om man har läst ekonomi. Det är inget konstigt överhuvudtaget. Då ska man ändå komma ihåg att vi ändå får vara med där, att vi tycker att det är viktigt med retail i Sverige. Så ser det inte ut i många andra delar av världen. Sen kan ju man inte bara luta sig tillbaka och säga att ingenting kan bli bättre för det. Allting kan alltid bli bättre. Men vi har ett ganska bra utgångsläge. Men sen borde vi få fler bolag och förstå vikten, som jag sa här tidigare, att ha retail i ägarled. Men med det sagt också var det intressant med Reddit, som gav fördel till sina största Reddit-användare att kunna få en tilldelning i IPO. Och den rusade ju ganska mycket. Den och vad var det bolaget innan? Alter Labs, dagen innan. Och sen har vi Carnell i Sverige. Så att nu verkar det som att temperaturen på noteringsfronten är ganska het igen. Mm.
Ja, men, man kan inte säga att den är het bara efter tre funktioner. men ändå. Man kan se tecken på att det tinar i alla fall. Ja. Man kan se tecken på att det tinar. Jag ska bara säga till en Freja också, för jag känner faktiskt igen det här bolaget. Jag pratade med vdn en gång om det faktum att det är, när man hör om såna fettklumpar i avloppssystem och sådär, då kan man tänka på en Freja. Man ska inte hälla ner en massa fett och sånt där ner i avloppen. Utan där vill man ju kanske torka bort med hushållspapper. Liksom, Slänga i soporna istället. För det blir liksom de här enorma fettpropparna och då kommer en Freja och löser det där. Mm. Sen läcker det ju som ett såll också med avlopp, alltså vattenledningar. Det läcker jättemycket. Men det är ju ingen politiker som känner så här, det här ska vi ta tag i, för det kan någon annan göra. Men vi har ju ett enormt infrastruktur behov, alltså enorma investeringar som vi borde göra. Mm. Det gäller i USA också, det gäller på många delar. Netflix hade en sån dokumentär för en tid sedan om att större delen av de länderna, eller inte större, en stor del av de länderna som har rinnande vatten året om nu, kan inte förvänta sig det årtionden framöver. Det kan bli så att man inte kommer kunna ha rinnande vatten på samma sätt som vi är vana vid idag. Mm. Det lät ju... Och det hade inte att göra med att avloppen var dåliga, men det hjälper ju inte till. Nej. Och behovet av att investera och förbättra, det finns där. Men man tar inte tag i det. Man tar inte tag i svensk järnväg heller. Det är mycket annat man inte tar tag i. Jo, det är precis som med mycket här i livet. Jag borde städat badrummet. Men... Och tentor. Och... Ja. Jo, det är precis så. Jag borde ha tagit körkort. Ja, det är mycket man borde. Mm. Så är det. Valuetown undrar om vi tänker någonting om Evolutions ras som var i fredags. Det blev ju mummel om någon slags blankarrapport, fast inte från blankare utan från någon slags granskare snarare, som jag förstått det. Som skrämde marknaden. Men jag tror att det där skakar man nog av sig rätt fort faktiskt. Mm. Det lät, jag ska erkänna att jag faktiskt inte lusläste. Men det lät som det var lite samma stenar som redan är vända på angående Asien och gråa marknader i Asien och sådär. Och det där har ju redan kommit för många år sedan en rapport på som aktien skakade av sig. Jag tror inte just det där kommer att bli Evolutions fall, det tror jag inte. Det är väl en påminnelse om hur man kan begagna redan känd information. Och vi har ju sett att det fungerar i Sverige med den här typen av rapporter. Och media plockar upp det och mycket retail-ägare som har blivit lite orolig. Och jag menar, den var ju ner ganska mycket, den var ner nästan 10%. Mm. Ja, det, och det är ju ganska mycket för ett bolag med hur många miljarder de nu har i börsvärden. Men det är väldigt många miljarder. Ja. Och det är ju ganska, det är ingen tunn handel i aktien direkt. Så skickar man ner den 10%, då har folk blivit skraja på riktigt. Ska vi ta en sista Twitterfråga, tänkte jag säga. En sista tittarfråga innan vi går vidare och ska prata AQ. Mm. Mitch undrar hur vi tror att det påverkar investmentbolag nu. Att det är många av dem som handlas i små eller inga alls liksom substansrabatter. Ja, men det är klart att då stiger ju risken i dem och fyndmöjligheterna blir ju sämre om rabatterna är mindre. Så att, ja, det är väl det korta svaret. Ja, ska vi stanna där? Ja, men inte Niklas vill fylla på med något. Nej, men alltså det man kan säga är väl att de där kom ju in under strålkastarljuset i augusti 2021. Med att media skrev om att det var ganska höga premievärderingar och det finns ju ett före och efter för investmentbolagen just före och efter augusti 2021 då. Och det är klart att jag menar, tidigare så har det varit ganska höga substansrabatter för många bolag. De var inte lika populära som vad de har varit nu för tiden. Vi har Spiltan Aktiefond Investmentbolag som är en av de absolut största fonderna i Sverige. Både när det kommer till antalet ägare och när det kommer till löpande månadssparande. Sen ska man väl också vara medveten om att det är ju en specialfond i så motto att jag tror att Investor och Industrivärden står väl typ för halva innehavet. Jag tror inte att alla riktigt tänker på. Men det har ju också gjort att det kommer in ganska mycket pengar i de här bolagen. Så det trycker ju ihop substansrabatten mot par eller kanske att det blir en premievärdering. Mm. Och sen är det ju många bolag också som har börjat marknadsvärdera eller peervärdera sina onoterade innehav. Innan det så hade vi ganska höga substansrabatter på ganska många bolag. Latour, Investor, absolut. Investor var ju standard förr i tiden, för 10-15 år sedan. Så
30% substansrabatt. Det var snarast regel. Mm. Och sen så efter att många av de här bolagen då har börjat peer-värderade, nonoterade delar, så finns det noterade motsvarigheter. Hur värderas de? Vad skulle vi kunna tänka sättas för värde på våra nonoterade del? Och vissa har ju haft två substansvärden dessutom. Det har ju Investor haft två. Och det har också varit med och drivit ner rabatten mot par eller till och med premievärdering. Så det är väl mina tankar kring den frågan. Dina 5 cents, eller vad är det man säger? Ja, 50 cent, men jag får bara 5 cents. Tack. Ja, men tack för det. Jag tänker att ni ska få knalla bort till James. Och sen så kommer vi hinna ses en gång till. Men först efter utsvarvarkvarten sen också. Innan vi ska avrunda för dagen. Mm. Ses om en stund. Toppen, tackar. Ja, Niklas, du skickade iväg din, man har ljudet i. Ja, men jag blir ju så exalterad. Det är ju så, tyvärr. Ja. Nu har vi alltså då James Argren här som är vd på AQ Group. Välkommen hit. Tack så mycket. Berätta lite kort om AQ. Kan man kalla det för kontraktstillverkare eller för en enkel beskrivning? Nej, det är absolut rätt. Vi är en kontraktstillverkare med ungefär 8000 medarbetare i 16 länder. Funnits sedan 1994. Omsätter ungefär 9 miljarder. Så har varit lönsamma alla kvartal sedan starten och haft tillväxt alla år utom 2020. Det är ju ändå rätt imponerande också. Jag menar, ni har haft vinst alla kvartal sedan 94. Hur lyckas man med en sån rad? Jag tror att vi har en väldigt decentraliserad modell där våra ledare ute i dotterbolagen har stor frihet att agera. Och det har fungerat väldigt väl under de här åren. Mm. Så både upp- och nedgång så agerar de snabbt då för att både skala kapacitet eller minska kapacitet när det behövs. Mm. Vad är för typ av produkter som ni kontraktstillverkar? För kontraktstillverkare betyder alltså att man tillverkar åt andra. Mm. Och det kan ju vara både högt och lågt. Vad är ni inriktade på för typer av produkter? Nu börjar det bli komplicerat då för de flesta investerare. Men man kan säga så här, vi gör plåtkomponenter. Vi brukar kalla det för brackets. Men det är olika typer. Man laserskär, böjer, målar och svetsar ofta. Sen så har vi kablage. Det är stora kablage till fordon egentligen. Alltså väldigt många kontaktdon, mycket manuellt montage, kablar och kontakter. Som till exempel sitter på en buss eller en gul hjullastare eller liknande. Sen har vi induktiva komponenter som är transformatorer och induktorer. Som man använder för att justera volt och ta bort smuts i elnätet kan man säga. Mm. Sitter på tåg och kan sitta lite varstans då. Och sen så har vi plast, ja, ganska enkelt, plastkomponenter. Finns i den här och finns lite överallt. Mm-hmm. Och sen så har vi systemprodukter som är kompletta produkter. Det kan vara en maskin som sätter på sugrör på en juiceförpackning eller något liknande. Och sen så har vi elskåp också. Så att, ungefär det. Så vi ganska mycket montage, plåt, plast och sen så blir det elsystem också. Det finns ju ett antal kontraktstillverkare på börsen. Hur skulle du säga att ni differentierar och positionerar er? Typiskt en där klyschig fråga, men ändå lite intressant bara för att sätta er på den mentala kartan. Alltså de flesta kontraktstillverkare på börsen har ju en stor del elektronik. Vi gör kretskort och det gör inte vi då. Så det differentierar ju oss. Egentligen är det samma sak. Man köper in ett antal komponenter och monterar ihop dem på ett eller annat sätt. Och vi svetsar och de har en ytmonteringslina istället. Så det är ganska likt i sättet, men en annan typ av produkt. Sen har vi likheter också. Alltså Nolato till exempel, de gör mycket plastkomponenter. De är en kontraktstillverkare inom det och det gör vi också. Fast vi är mycket mindre än vad de är i vårt affärsområde jämfört med dem. Alltså, det jag tänker på också det är att ibland tänker jag så här, ja, men hur mycket tillverkning kan en kontraktstillverkare få då? Fast å andra sidan tänker jag, jo men det är väl ganska många bolag som inte vill ha tillverkning själv överhuvudtaget. Alltså trenden kring kontraktstillverkning, hur skulle du säga att den fördelar sig mellan att vi vill tillverka själv kontra när vi vill lägga ut det på en kontraktstillverkare? Har vi medvind på det här benet, ert ben? Jag vet inte om det har förändrats jättemycket egentligen. Utan det är, man kan säga så här att de flesta bolag vill ha sin slutmontering och vissa nyckeldelar i sin produkt. Vi kommer aldrig få tillverka lastbilar åt Volvo till exempel. Nej. Alltså det vill de göra själva. Däremot så kan vi tillverka komponenter till lastbilarna åt Volvo. Och då är jag ganska säker på att vi är bättre på svets och lite sådana saker än vad de är. Så att vi utnyttjar väl varandras kompetenser. Sen ska man komma ihåg att kontraktstillverkare är också ett sätt för våra kunder att minska sitt working capital.
Så att vi har grejerna på lager och de bygger dem färdiga. Och sen så får de just in time till sin produktionslina så att de kan snurra sitt kapital. Om man tar Volvo då, som är vår största kund, de är väldigt framgångsrika där. De har ett fantastiskt kassaflöde. Så att, ja, det är lite sådär. Hur mycket har ni gynnats, tror du, av att tillverkning och produktion flyttas? Alltså det är en ganska ny trend, flyttas från till exempel Kina till Europa och Nordamerika. Många vill få tillverkning närmare hemma och närmare konsument. Eller har ni märkt av det alls någonting för er del? Och om ni märkt av det, tror du att vi är början eller slutet av den cykeln? Och lägga in sjöfartskrisen. Ja, nej, men jag tror att vi ser väl inte jättestora skillnader egentligen. Vi försöker ju tillverka lokalt till lokalt. Så våra kunder som finns i Kina, då har vi fabriker i Kina som servar dem. Och våra kunder i Europa, då har vi fabriker i Europa som servar dem. Och det är samma sak i Nordamerika. Så att, vi har inte riktigt sett någon jätteförflyttning. Sen är det vissa kunder som kanske har haft allting i Asien. Ja, då kanske de vill ha någonting i Europa också då. Så att en viss del. Sen så kan man säga att vi påverkas ju som alla av fraktkriser och liknande. Så att det är klart att vi får titta på och göra projekt med kunderna. Men jag skulle inte säga att det är någon jättetrend så där, att det flyttar hit eller dit. Då. Men ni följer med era kunder ut i vida världen? Där de... Alltså vi är väl kundfokuserade. Så kunderna får, vi kan sälja till dem vartifrån som helst. Så, att säga. Så är det någon kund som säger att ja, men vi vill köpa från Indien. Ja, klart ni får göra det. Men vi har ju en fabrik som är närmare här. Det kommer bli lägre kostnad för. Men kunderna får välja själva då. Sen så får man ju säga att om man har fabriker nära varandra så blir det ett lägre koldioxidavtryck automatiskt. Då. Plus att det nästan alltid blir mindre problem också. För att man minskar transporttiderna så eventuella kvalitetsavvikelser och sånt blir mindre. Och störningar, typ fraktstörningar och sånt där blir också mindre. Och det blir inga tullstörningar eller något annat då, som kan störa. Mm. Så ganska bra att vara lokal till lokal faktiskt får vi säga. Hur cykliskt skulle du säga att AQ är då? Och var dessutom då, var i cykeln vi befinner oss? Nej, men vi är väldigt cykliska på ett sätt. Men man kan säga så här, vi brukar säga att vi har 16 marknadssegment som vi jobbar mot. Och ofta så är de i olika cykler, så de är sällan i samma cykel. Eller i en cykel samtidigt. Men då kan man säga 2022-23 så har nog alla våra marknadssegment varit i en uppåtcykel samtidigt. Det har nog aldrig hänt förut. Och det är därför vi har sett, dels har vi sålt ganska bra, vi har varit duktiga säljare, men också så har vi haft marknaden med oss. Det ska man ha klart för sig. Så det är lite svårt att säga hur liksom cyklerna ser ut. För att, ja. Men skulle du säga att det faktumet gör att AQ blir lite mindre cykliskt, att det jämnar ut toppar och dalar lite grann? Man kan säga så här, dels är vi på många olika geografiska marknader och sen så har vi många olika kundmarknadssegment. Vi jobbar med medtech och vi jobbar med defense och vi jobbar med elektrifiering, både av fordon och sådär. Så vi har ganska många marknadssegment. Sen har vi många olika geografiska marknader, var inne på redan. Sen har vi också en hel del olika produkter. Då. Så att de där sakerna har gjort att vi över tid, då, de här 30 åren som vi har funnits, har vi varit ganska så här. Vi har lyckats takta uppåt fortsatt. Då. Så har vi toppat det där med lite förvärv också. Då. Så har vi lyckats kunna hålla en stadig omsättningsökning. Och kan du ge någon liten flavor på vilka som är de största kunderna? Volvo är vår största kund och det är AB Volvo. Då. Så det, och då levererar vi både till lastbilarna, till bussarna, till gula maskinerna och till Pentas båtmotorer. Då. Och vi levererar över hela världen. Så att från olika fabriker. Så att, även om de är en stor kund så ser vi det som flera kunder. Vi har olika avtal med de olika divisionerna och sådär. Och olika avtal även på den geografiska marknaden. Sen så är det naturligtvis ABB som vi sprungna ur från. Just det, Västerås. 94, är också en väldigt stor kund. Men även då så Alstom och Bombardier som gör tåg är en väldigt stor kund. Tetra Pak. Även Sutiva som ägs av Danaher som någon nämnde här tidigare till exempel också en stor kund hos dem. Ja, och då blir ni ju inte ledsna av att det går som tåget eller att Volvo rullar på heller. Nej. Det är väldigt roligt tycker vi. Mm. De är våra, att våra kunder är framgångsrika. Mm. Det kom en fråga i YouTube-chatten från Mitch. Han undrar om någon av de här kunderna står för mer än 25% av er tillverkning. Nej. Så vad heter det? Om man tittar på 2023 så var AB Volvo var 17% av vår tillverkning då. Och man kan säga att våra 10 största kunder är ungefär 50%. Så vi brukar säga att vi har 4 000 kunder, men det är ja, ungefär. Mm. Tycker du att känner att de här 10 största står för stor del eller känns det ändå ganska tryggt diversifierat?
Nej, men både vi och våra kunder tittar på det här. Vi vill inte vara för beroende av någon kund och kunderna vill inte vara för beroende av oss heller. Så att det är någonstans så. Men vi ser inte det som ett jätteproblem just idag. Speciellt som att de här kunderna ofta är konglomerat själva. Som en ABB har jättemånga affärsben. Och de knoppar av dem till höger och vänster. Helt plötsligt heter de Hitachi istället eller något annat. Så att, vi tycker inte att vi har ett jättestort problem med vår kundkoncentration. Det vi däremot är väldigt nöjda med att våra kunder är väldigt lönsamma med lång historik. Och med god tillväxt och fantastiska produkter. Här ser vi ju aktien är upp ganska hyggligt. 250% senaste 5 år. Det får man inte ens, man kan inte ens bara säga ganska hyggligt. Det är ju faktiskt väldigt bra. Och ni har ju, som du sa, gått med vinst varje kvartal sedan 94. Senaste 10 åren säger ni att ni har haft en CAGR på 15% för vinst efter skatt. Mm. Vilket också är imponerande. 15% fördubblar ju vinsten på 5 år. Vad har varit värdeskapandet bakom, eller vad har varit hemligheten bakom det här värdeskapandet skulle du säga? Men det är ingen hemlighet. Vi har väldigt tydliga core values som är skapade av våra grundare. Som alla som jobbar på Aker måste följa. Det låter kanske tråkigt. En superenkel bok finns på den här hemsidan om någon vill göra en kopia av Aker så att säga. Det svåra är ju då att implementera det där hos 9000 anställda. Och sen så det här decentraliserade ledarskapet, så det är ju vd:arna ute i dotterbolagen, det är de som gör jobbet, inte vi på huvudkontoret. Så att jag skulle säga, det är vi har väldigt många ledare som varit med oss länge och ja, de driver bolaget underifrån, så ska man kunna säga. Du är väl ganska hårt drillad i den skolan, för du har väl jobbat på AQ även innan du blev vd på AQ, eller hur? Absolut. Ja. Ja, nej men jag har lärt mig allt jag kan på AQ nästan. När började du på bolaget då? Jag började 2010, så då var jag dotterbolags-vd i Kina. Och sen så har jag haft lite olika roller i bolaget. Det kom spännande. En fråga här från Filip i YouTube-chatten. Han undrar hur det brukar gå till med er kontakt med företagen som ni har som kunder. Då. Kontaktar de er? Det kom ju till oss. Jag skojar bara, det var inte till James. Nej, okej. Ja, det var till oss, men det får vi ta sen. Men marginalerna då? Ni har ett mål om en marginal på 8% och då för EBT. Och ni ligger på en bit över det, både senaste kvartalet och senaste helåret 2023 då. Vad är en långsiktigt hållbar marginal? Nu säger ni 8, det vet vi. Mm. Men hur ska vi tänka kring den? Nej, men jag tror så här att om man tittar på kontraktstillverkare globalt och sådär, så tror jag att man kan ligga stabilt mellan 6-10% EBT-marginal genom alla cykler och så. Då gör man ett väldigt bra jobb och då hamnar man någonstans på en snitt på 8%. Så att, jag tror att det är svårt att bryta igenom 10%. Ändå. Jag tror att vi kommer inte göra någon jättemarginalresa, det är inte min uppfattning. Men vi kommer fortsätta växa vårt bolag som vi har gjort historiskt. Då. Mm. Och som ni har gjort historiskt, hur stor del kommer vara organisk tillväxt och hur mycket kommer vara förvärvad tillväxt? Det där varierar lite då, så att nu har vi haft ett par år där det har varit fantastisk organisk tillväxt och då har vi inte förvärvat någonting. Mm. Det kostar ungefär lika mycket för oss, både organiskt och förvärv. Vi köper ganska billiga bolag med lite goodwill och sådär. Och vad heter det? Samtidigt så har vi en hel del working capital när vi växer organiskt. Så att, ungefär kapitalkostnader är ungefär lika. Så att vi prioriterar egentligen ingen. Vi försöker att våra bolag, de ska växa organiskt och vara starka där. Och sen så ska vi hitta bra bolag att förvärva. Men när du säger att bolagen brukar vara billiga, brukar det också innebära att det är lite lägre marginaler i de bolagen ni förvärvar, att ni lyfter upp dem till AQ:s nivå? Eller är det också, det är vad det är och det varierar? Det har varierat lite. Vi har både köpt bolag med bra marginal och mindre bra marginal. Men oftast har vi köpt bolag som har mindre bra marginal. Kanske fabriker som har lite problem för tillfället. Vi har en lång lista på konkurrenter som vi gärna skulle förvärva. Och de hamnar kanske i problem av någon anledning. Och då så kan vi kanske köpa dem då för en inte jättedyr peng. Och så att de senaste 2 större förvärven, både Trafotech och Power Magnetic från Schaffner som vi köpte, hade låga marginaler som vi lyckats lyfta upp då till AQ-snittet. Och sen så köpte vi ett bolag för förra veckan också, tror jag, det var, i norra Sverige som jag tycker var väldigt fint. Men de har ungefär marginal i AQ-snittet redan då. Så att, där har vi tur att träffa en entreprenör som tyckte om oss. Vi fick ta hans 30-åriga arv vidare, så vi är väldigt stolta och glada över att han valde oss. Mm. Det gäller att ha lite disciplin med det här med förvärv. Jag kan tänka mig
att många stod på barrikaderna 2020 när pengar var gratis och sa ni måste förvärva mer och snabbare. Mm. Och risken om man gör det är att då har man ju inga pengar sen när man faktiskt behöver pengarna så att säga. Har ni någon slags regel för ungefär hur mycket skuld ni får ta eller hur mycket ni vågar satsa på förvärv? Vi tycker om att fatta våra egna beslut. Vi gillar inte att banken ska inte bestämma vilken maskin vi ska köpa eller vad vi ska göra. Så vi vill inte ha särskilt hög skuldsättning. Sen då ifrån så här, vad är hög skuldsättning? Det kan man ju diskutera. Men någonstans, så att jag har inget riktigt bra svar på den frågan. Vi har inga mål vad det gäller skuldsättning. Helst skulle vi vilja skuldfria. Massa pengar i kassan är bättre. Men vill inte vara det? Ja, men det känns bättre. Men annars så försöker vi ju köpa saker så att det inte ska vara mer egentligen än eget kapital som vi betalar. Det är som någonstans i målet. Det är ju det bolaget är värt egentligen. Sen så lyckas man inte alltid med det. Men ofta så bolag som har låga marginaler blir ju ganska billiga oavsett vilken multipel man har på det. Och ser vi att det finns möjligheter där så att vi kan fylla upp fabriken kanske med nya kunder eller vi kan addera någonting. Ofta på finansieringssidan så har vi billigare finansiering och sådär. Så, vi har också ofta väldigt bra inköpspriser. Och då kan vi lyfta marginalerna där och då blir det ju väldigt fina förvärv. Ja. Väldigt bra värdeskapande. Och nu om man tittar på balansräkningen så ser man att det ser ju ganska bra ut. Nu, liksom skulden är lägre idag än för ett år sedan och än två år sedan. Så det känns som att ni kanske har lite mer utrymme nu att gå på offensiven om ni vill än för ett eller två år sedan. Nej, men vi är ju gärna med förvärv. Sen ska man hitta dem, komma överens med dem och det ska inte vara för mycket smuts i bolagen så att säga. Så att det är en process det där. Men vi har många bolag som vi gärna skulle förvärva. Så att vi hoppas att det kan komma lite fler förvärv även i år. Mm. Och hur växer ni mest och växer ni med befintliga kunder att det går bra för dem så att säga eller är det via att man tar in fler kunder så att säga? Men det kan ju naturligtvis vara så att en befintlig kund växer så men någonstans måste vi vinna nya affärer för våra kunder. Deras produkter blir gamla. Det som vi levererade till en lastbil för 20 år sedan, det finns inte kvar idag. Nej. Så att vi måste hela tiden vinna nya affärer hos befintliga kunder för att behålla den försäljning som vi har nu och förhoppningsvis då också vinna ännu mer affärer hos de kunderna. Och sen så måste vi också hitta nya kunder och sälja till dem. Och ofta så är det ett ganska lätt sätt att titta så här, men vi är väldigt framgångsrika med ABB, ja, men då kanske vi kan ringa Siemens då och fråga hur vill inte ni ha liknande saker? Vi säger inte samma saker. Men, och det har varit väldigt framgångsrikt historiskt. Då. Vilka skulle du då säga är de största utmaningarna? Nej, men vi har alltid väldigt många utmaningar, så ska jag säga. Nej, men vi jobbar med krävande industrikunder och vi älskar dem för att de är just krävande. För det tycker jag att vi gör oss ett bättre bolag. Men vi lägger ett väldigt stort ansvar på våra entreprenörer ute i bolagen att lösa sina problem. Och det där är nästan det svåraste som jag känner personligen, det är att man gärna vill liksom hjälpa till lite för mycket ibland. Så det, vår modell har funkat otroligt bra när våra vd får köra själva, så att säga. Sen kan det vara utmaningar med att sätta den här kulturen när vi har nya bolag. Vi förvärvar ett bolag som ligger långt bort och så där. Och sätta vår kultur på den så att vår fabrik i Mexiko, det är ingen mexikansk fabrik utan det är en AQ-fabrik i Mexiko. Där det är jättesvårt och det tar väldigt, väldigt lång tid. Så att det är ett evigt nötande. Mm. Vi avrundar med två tittarfrågor. Dels från Filip som nu faktiskt har en fråga till er. Och det är, hur går det till med kunderna? Kommer de till er eller hör ni av er till potentiella kunder? Det är både och skulle jag säga. Vi ska ju vara aktiva och prata med kunder och försöka liksom se så här, men det här verkar vara ett fint område eller en fin kund som vi ska prata med. Men det är också ganska vanligt att våra kunder någon har jobbat någonstans och bytt jobb och flyttat eller fått en referens av någon och sådär. Mm. Att det här är en fin fabrik, det här kan man jobba med. Så det är väldigt blandat skulle jag säga. Men det är klart att vi är aktiva och sådär. Sen så vi har inget så här, vår svårighet är egentligen inte att hitta kunder, men det är när vi väl får ett uppdrag att få in det i fabriken och få det att löpa. Har vi en ny kund, ny produkt på en ny geografisk marknad eller ett nytt marknadssegment, då blir det ju jättemycket svårare. Det finns massa saker vi ska lära oss och det tar ganska lång tid. Då. Så vi behöver egentligen inte, hålla på med så här Google-marknadsföring eller sådär, för att vi får tillräckligt med jobb och att bara ta hand om dem, det är utmaningen egentligen. Mm. Och den andra tittarfrågan, det är från Erik.
Angående marginalmålen så finns det alltså inga planer på att justera eller höja i och med att ni redan idag överträffar målen? Alltså, jag tycker så här att man kan ju säga så här, men vi har några kvartal när vi har legat lite över våra mål. Jag tycker att man ändå ska bevisa att man kan leverera på målet stabilt innan man är snabb och höjer målen. Jag vet inte hur många bolag vi har sett som har legat så här två kvartal över målen, så höjer man målen och sen så går det bara ner. Och det är ju inget roligt. Så att det är bättre då att vi levererar över målen över en tid. Och då, det är ju dessutom, det här är ju styrelsens uppgift då, att sätta de här målen. Så att, vad heter det? Så att det kan absolut tänka sig att det kommer en ändring av målen. Men just nu så tycker jag att vi ska fortsätta att leverera över målen och bevisa att det faktiskt fungerar, att vi kan ligga där. Historiskt tror jag de senaste 10 åren haft en marginal på 7,1%. Så att vi har ju ingen historik av att ligga över målen hela tiden. Så more of the same egentligen för värdeskapande framåt. Vi är ett rätt tråkigt bolag. För utan tråkig utveckling. Det har varit en rätt härlig utveckling. Tråkigt bolag betyder ju inte en tråkig aktie. Nej. Uppenbarligen inte i det här fallet. Nej, vi är väldigt duktiga, roliga medarbetare. Det kan jag säga. Ja. Och ni gillar en raket. Ja. Kan du säga, nu, det här är ingen fråga, Albin. Men kan du kommentera den här lilla raketen på något sätt? Den är ju lite trevlig. Ja, nej, men det är väl... Jag har väl gjort den själv, så att säga. En liten röd raket med en AQ-logga på. För att det är lite kul. Så där. Och den fanns innan 2021? Den fanns inte innan 2021. Ja, det tycker jag var en bra... Ja, det är magiskt. Ja, tack så mycket för att du kom hit, Jens. Ja, vad roligt att du fick komma. Tack. Kul. Niklas, nu blir det dags för din utsvarkvart. Underbart. Vi har redan fått den kuriosa. Raketkuriosan. Nu får du skynda dig upp. Nu börjar jag ju sakna dig. Jag var ju borta bara några sekunder. Ja, exakt. Jag har blivit nervös. Ja. Det måste ju vara någon som står och passar på mig och säger att så här, nu är du way off tidsschemat. Vi börjar med en graf som visar lite grann hur konsensusförväntningarna ser ut framåt. För vi har ju haft en börs som har varit ändå hyfsat pigg senaste tiden. I fjol pratade man mycket om att uppgången i USA inte minst karaktäriserades av en ganska hög koncentration. Den har fortsatt. Det är all time high på Stockholmsbörsen efter 787 dagar. Detta till trots är koncentrationen ganska hög här också. För snittaktien är inte riktigt ner 50% från toppen men inte långt därifrån. Därför är det ganska kul att se här hur ser förväntningarna ut. Och här ser vi då 2024, alltså innevarande år, kvartal för kvartal för kvartal. Och så näst längst ut så ser vi förväntningarna på helåret, alltså att en uppgång på 10,9%. Året efter det så accelererar det ytterligare upp till 13,3%. Och det här är ju såklart stöttande för kursutvecklingen. Mm. Och sen har vi lite historik hur det har sett ut tidigare också, förra året. Och där var det ju lite mer turbulent. Ja, det ser inte ut som någon stundande lågkonjunktur det här. Nej, det gör ju inte det. Om det stämmer, det är ju... Om det stämmer, för det är estimat, det är faktiskt som har levererat de här. Och en påminnelse här, man kan inte dra ett likhetstecken heller mellan den reala ekonomin och börsen. Det är väldigt många som gör det misstaget, inte minst på Finanstwitter ofta, att så fort man ser att det är många som köper biobiljetter, då tycker man att räntan ska höjas. och det kanske ligger någonting i det. Men så fort man ser att en aktie går upp jättemycket så ska räntan också höjas. Och det likhetstecket kan man ju inte riktigt dra. Ser man att business är fullt på planet, då måste räntan upp. Ja, då ska räntan upp. Ser man någonting annat, att det är lång kö in till lunchrestaurangen, då ska räntan upp. Och det kanske ligger mer i det i och för sig. Men i USA så har vi ju extremt hög tech-koncentration på börsen. Den reala amerikanska ekonomin ser ju inte ut på samma sätt som vad börsen ser ut. Och det gör den ju inte Sverige riktigt heller. Nej. Sverige är det mycket bank och verkstad. Medan normalt sett en ekonomi i väst är ju väldigt mycket konsumtion för hushåll från dig och mig. Då. Men det var en utsvävning i utsvävningskvarten. Här har vi återköpen som är på återkomst kan man säga. Här ser man ju en rejäl uppgång nu i fjärde kvartalet. Och har varit en acceleration de senaste 3 kvartalen. En spännande kuriosa som jag förvärvade här också var att de 20 största bolagen i S&P 500 står för över hälften av återköpen.
Jo, alltså mer än de resterande 480 bolagen i indexet. Och det här är ju också någonting som engagerar väldigt mycket. Återköp, är det bra eller inte? I USA så finns det andra saker, faktorer som gör att man kanske gör de här återköpen. Det finns skattefördelar att göra det i form av återköp, kanske snarare än kontantutdelning och så. Det finns det ju kanske också i Sverige också, om det är så att man har en vanlig traditionell depå. Men jag skulle säga i USA är det ju någonstans 50-50 kontantutdelning och återköp har varit historiskt. Ja. Medan i Sverige så är det mera tonvikt på kontantutdelning. Någon gång då och då kan vi liksom sätta kaffet i vrångstrupen när något av våra bolag föreslår en sakutdelning, för det händer inte lika ofta. Men det händer med Zalando exempelvis, eller MQ. Ja, men det är ju väldigt intressant, men amerikanerna är ju, som du säger, de är ju väldigt bra på återköp. Vi i Sverige är lite sämre på det. Och jag tycker också att när vi väl gör återköp så har vi, jag vågar inte, i och för sig inte säga att vi är sämre på att väl liksom, vad ska man säga, utföra dem än amerikanerna, för dålig koll på. De kanske också trampar i klaveret. Men de svenska bolagen som har försökt har ju ofta haft, eller ofta men en del fall haft väldigt otur med timing. Byggmax återköpte jättemycket på någon slags toppen när den vill ner 80% från när de återköpte. Det är många som har haft lite... Jag tror Fingerprint att, måste vi nämna. Fingerprint, jättebra exempel. Och även att många kanske återköper under lite korta, snäva perioder som är bara någon månad, och så rallar kursen upp jättemycket under den perioden. Och då återköper de ju till ganska höga kurser, för de har liksom pumpat upp kursen till sitt inför andra halvan av sitt eget återköpsprogram genom första halvan av det. Så där kan vi ju lära oss lite, tror jag, om själva utförandet också från amerikanerna. För jag har en bild av att de är bättre på göra över lite längre perioder och så här. Och sen är det också lite kontroversiellt här, men dra igång ett stort återköpsprogram som ledningen börjar sälja aktier rakt in i, ser ju inte så bra ut. Samtidigt så är det kanske det bättre än om de säljer och det inte finns ett återköpsprogram, om det är en illikvid aktie, för då kanske deras försäljning hade skapat jättefall. Nej, men det är lite komplext. Jag menar, som finanschef i ett bolag också så är du ju master of coin för att ta det är väl Musks uttryck, vill jag master säga. Of coin. Master of coin. Och som finanschef så måste du ju ändå tänka på kapitalallokering. Det finns ju ganska många saker att göra med pengarna. Du kan antingen ge en kontantutdelning, vilket småspararna älskar. Du kan göra återköp, vilket ibland kritiseras med all rätta om det är så att man återköper på höga nivåer. Du kan återbetala lån. Och det kanske till och med är bättre att inte ge en utdelning och återbetala ett lån som tickar en jättehög ränta, om det är så att du får möjlighet till det, för att det är mest värdeskapande i bolaget, fast det är inte lika roligt. Eller så kanske du kan förvärva ett bolag. Så det finns ju ganska många olika saker som du faktiskt kan göra med slantarna. Och det är ju så här, vad är mest värdeskapande för nu? Och det är väl bara att tänka tillbaka till sin egen ekonomi också. Vad kan jag göra med pengarna? Vart gör de mest nytta? Men jag gillar utdelningen av skälet att det sänder ju ändå signalen att vi gör så pass bra ifrån oss att vi har riktiga kontanter. Inte pengar som ligger i någon slags fodring eller någonting. Vi har riktiga kontanter vi kan dela ut till ägarna för att vi skapar ett så pass bra kassaflöde. Det är någon symbolik i det. Ja, men det är det. Och det blir en liten krockkudde också på nedsidan. Att det visar någonstans att det är inte heller bara pappersvinster. Nej, alltså bokföringsmässiga vinster, utan det är hard cash. Riktiga pengar. Riktiga pengar. Och med de orden så kan vi ju se här att den här koncentrationen som vi har pratat om i den här utsvävarkvarten tidigare, den har ju fortsatt att ända in i 2024. Och här ser vi ju då ganska höga nivåer, att de största top 10 stocksen i S&P 500 utgör en jättestor del. Och det är klart att det här är ju väldigt mycket tech, och nu har Nvidia också växt på sig ganska mycket. Och det här är klart att det här skapar ju också en implicit risk på nedsidan, om det är så att vi skulle kunna få en sättning i den här sektorn. Nu tror jag väl inte att det är räntorna, för det har vi ju kommit ifrån. Att vi hade noll och inga räntor alls i inledningen av 2022, och sen så då var då och nu är nu. Den stora delen av den räntedrivna kraschen som vi har sett, den är ju förbi. Mm. För nu när vi ser att börsen bara fortsätter och det är all time high och techbolagen tjurrusar. Nvidia var upp 40% i år, de var upp vadå 260-270% i fjol. Och de flesta techbolagen hade stigit väldigt mycket. Men jag har tjatat om det här tidigare, påminner en gång till om att snittaktien var ner 66% från toppen 2021 till botten 2022. Det är ett blodbad. Ja. Då är det inte konstigt att vi får ganska kraftfulla rörelser uppåt när vi kommer ur det. Och med det sagt så ser vi här en annan ganska delikat graf som visar att det likaviktade S&P 500
Har aldrig värderat så här lågt i förhållande till hela S&P 500. Så det här blir liksom den omvända effekten av att vi ser att koncentrationen ökar. Ja. Tech-koncentrationen ökar väldigt mycket. Likaviktat har man ju funderat lite grann kanske kring senaste månaden, kvartalet eller halvåret. Om det nu är så att vi ser en breddning av uppgången i USA och i Sverige på hemmaplan, skulle det vara intressant då att kanske hoppa från den värdeviktade delen av S&P 500 för att ta Emmas fråga här, en tittarfråga vi pratade om tidigare, till kanske ett likaviktat index, för sådana finns. Och här ser vi att nere på de här nivåerna har vi inte varit tidigare sedan Hedenhös. Nej. Ganska intressant. Liten krok här, låt oss hoppas att den fortsätter. Jag tycker det är roligare med bredd. Roligare med bredd, roligt med krokar också om man vill försöka vara en finansiell meteorolog. Reddit har vi redan pratat om här som allra kortast. Aktien var upp nästan 70% vid sin IPO. Reddit har ju ryktats om ska komma till börsen under ganska lång tid, ganska många år. Det var också Reddits under forum Wall Street Bets som väldigt många följde 2021, första kvartalet under memestock-hysterin. Ja. Jag brukar säga på Twitter att vi kommer ihåg Reddit från memestock-hysterin, och då är det många som påminner mig om att Niklas, det här är en av de största domänerna på nätet med mest trafik förutom Netflix och Facebook och alla andra. Ja, så må vara. Men i en finansbubbla så kommer man ihåg det här också mycket för just memestock-hysterin. Nu är de listade, den steg jättemycket. Jag tror det var, glömmer bort det där andra namnet, Alter Labs, som kom dagen innan, var upp någonstans också 70. Canel i Sverige var också upp i den här raden jättemycket. Så att noteringsfönstret verkar ha öppnats lite grann, temperaturen stiger. Vi har fått en ny vd för Stockholmsbörsen som kliver på sitt mandat och uppdrag i april. Som har varit med Uppsittarkväll, som kommer tillbaka till Uppsittarkväll givetvis. Som är fortsatt noteringschef. Så jag ser det också som ett omen att noteringsfönstret nu är på väg att öppnas. Och det är det man hör på stan också, att det är mycket spännande i pipeline. Vi väntar bara på att temperaturen ska öka, och nu ser vi att den faktiskt ökar. Det går gott och väl att sätta bolag på börsen och få en ganska hygglig start. Sen kan man alltid fråga om det var rätt pris eller inte. Jo, men det är klart man testar när det varit lite svalt, att man kanske testar med lite försiktigare prislappar också. Det är ganska logiskt. Det hade kanske till och med varit dumdristiskt att prova att spänna bågen jättehårt när man ska vara lite isbrytare så att säga. Ja, exakt. Sen ser vi här totala utdelningar globalt över åren. Och det här nu vattnas det i munnen för en utdelningsinvesterare som ligger på lurpass på savannen och jagar saftiga utdelningsbyten att fälla. Här ser vi alltså en delikat utdelningstillväxt i portföljen, så tänker man, aha, i inkomst av tjänst kanske 2% lönehöjning, men i portföljen, i väskan, där har jag fått en riktigt, riktigt fin löneförhöjning, alltså utdelningstillväxten då. Ja. Och här ser vi att det har letat upp ganska hyggligt över åren. Det orangea på toppen här, det är ju alltså special dividends. Vissa bolag menar ju på att de ger en bonusutdelning eller extrautdelning, fast den kommer år över år över år. Och då är det mer så att, fast det där är ju en del av den ordinarie utdelningen. Men ni vågar bara inte säga det liksom. Är det inte bara ett sätt att ge sig själv lite spelutrymme att kunna ta bort den? Det är min bild. För att ändå säga, nej, vi har inte sänkt vår ordinarie på 30 år. För att man kan då spela med den där special om man behöver dra ner lite för att det har gått lite sämre. Ja, men det är lite grann min bild också. Jag tror att det är ganska många som tänker lite grann så. Man har lite konsulter på toppen. Ja. Vi har aldrig sänkt vår ordinarie utdelning. Nej, exakt. Exakt. Ja. Men här ser man ändå på att det har faktiskt pinnat på ganska, ganska trevligt. Och sen så verkligen, kommer vi ihåg 2020 här, om vi ska vara, på tal om det är ändå ganska många år sedan. Om vi ska vara lite... 4 år sedan. Ja, men blicka tillbaka lite grann. Det var ju rätt många bolag som ställde in utdelningen i Sverige. Jag tror att aldrig vi har sett så synkroniserat bolag som har ställt in utdelningen, och politiker som sa att vi tycker inte att det är lägligt att ni ger utdelningar, speciellt inom finans. Mm. Här har vi också S&P Home Builder ETF, alltså en sektor ETF, börshandlad fond, som visar att utvecklingen för bostadsutvecklare har varit ganska trevlig senaste tiden. Det här har vi ju inte riktigt sett i Sverige ännu, och det är därför jag har med mig den här också. Det är för att det finns ett antal, Lennard, D.R. Horton, Pulte Group, ett gäng olika bostadsutvecklare i USA som bjöd på minst en kursdubbling i fjol. Och där långräntorna börjar sjunka tillbaka. Samtidigt som även i Sverige är min bild av att bankerna börjar sänka de rörliga också. Möjligtvis inte varken på listränta
eller snittränta att man ser så mycket. Men när man kontaktar banken så upplever jag att det är lättare idag att få ner den rörliga än vad det har varit tidigare. Kanske också för att man finansierar sig lite längre och de längre räntorna faktiskt har kommit ner lite grann. Och det händer någonting i oss, som jag sa tidigare, vi kan inte deppa hur länge som helst. Vi har deppat i 2 år. Mm. Det blir lite animal spirit när vi ser att räntekostnaderna går ner, när vi får lite mer pengar över i plånboken redan idag. Då börjar vi diskontera till börsen. Det får man ju påminna om ibland, speciellt kompisar som inte är i den här bubblan, att börsen är framåtblickande. Fast vi känner det ju i magen när det kommer till vår egen ekonomi. Om det är så att vi får mindre kostnader, mindre räntekostnader ut, ja men de pengarna sätter man ju sprätt på någonting annat lite roligare. Addera alla dina vänner och alla du känner och alla på LinkedIn och Facebook och FN och hans moster, så har du ju också ekonomin. Då börjar det vända och bli lite roligare igen. Och det ser vi på den här sista grafen, att de här linjerna vi ser här uppe, det är de amerikanska bolagen som jag pratar om, Lennard, D.R. Horton och Pulte Group, ombaserat till svenska kronor. Mm. Inte dollar, även fast det är amerikanska aktier. De har gått väldigt bra. Här nere så har vi JM, som man brukar säga, derivat på Stockholms bostadsmarknad, Beskab och Bonava. De har ju inte alls hängt med, så min tes här, det är, kan det bli lite ljusning för den här sektorn när vi nu ser och går mot samma sak som vi redan har sett materialiseras i USA? Sen är det lite olika dynamiker i de här två marknaderna, men ändå. Konstigare saker har skett. Konstigare saker har skett. Och med de orden så är hela min kvart slut. Ja, bra jobbat. Ja, då tack, ska tack. Vi kolla på en till film från våra vänner på Inderes. Hej allihopa, Jesper här från Inderes Community som står tillsammans med analytiker Lukas. Hej Lukas. Tjena. Minns ni uppesittarkväll i februari där Lukas pratade om Nibe? Så ja, vart hittar man mer information om Nibe, Lukas? Ja, men det är väldigt enkelt. Då går man upp i sökrutan på inres.se, söker på Nibe eller något annat bolag som man vill kika in på. Och här då så ser man allt om bolaget. Man kan läsa, se våra senaste videos, gå in i forumet och diskutera med oss analytiker och läsa vår senaste analys. Och det är väl en stark läsrek på den EPE, va? Verkligen. Ja. Varmt välkomna. Ja, välkomna tillbaka. Tackar. Jag tycker att ni ändå höll tiden ganska bra. Ni hämtade hem det där så att vi ändå fick en liten mysstund här i slutet. Ja, jag tycker vi har gjort det bra de senaste avsnitten. Niklas har blivit snabb på svarkarna. Ja, du, alltså efter snart 9 års program så finns det mycket mer att säga. Nej, det kanske är det som är. Ja. Du börjar få slut på det. Ja. Det var faktiskt, nu måste jag dubbelkolla så jag inte säger fel namn. Skåneinvesteraren skrev ett citat på Twitter här efter förra Twittersoffan. Albin, om inte Niklas vill lägga till något. Niklas, nej, men. Klassiker. Verkligen en klassiker. Den har vi hört några gånger. Ja, men kul. Jag tänker att vi kanske kan börja direkt med Filips fråga som han ställde förut. Jag tycker den är väl jätterelevant för... Ja, som jag dribblade bort. Ja, men det är väl rimligt. Det var en jättebra fråga. Jag skulle säga att alltså, frågan var om bolagen som kommer hit kontaktas av oss eller om de kontaktar oss. Ja. Och 95 av 100 kontaktar vi. Ja. Och sen finns det ett fåtal som hör av sig till oss och föreslår. Det ska också sägas att det är en del som hör av sig till oss och vill vara med som inte passar. Liksom. Alla är ju väldigt noga utvalda i alla fall. Ja, sen. Exakt. Ja. Även om det är en del som föreslår sig själva så ska det sägas att om vi tycker att ett bolag är lite för smalt för att det kanske var intressant för en bred målgrupp eller kanske lite för litet så blir det för tunn handel och lite så här, då brukar vi tacka nej. Mm. Men de allra flesta är inbjudna av oss och ett par av de som kommer hit kan både vara förvaltare eller bolag sponsrar programmet och då säger vi att de är sponsor, men de allra flesta som kommer hit är inte det. Nej. Så. Nej, för det kan man väl säga, det finns ju en redaktionell höjd i det här programmet och när vi tog det här i egen regi så var det en budget, en kostnadsbas för det här programmet som var jättehög. Mm. Ohyggligt hög. Det är väl skönt att det kanske inte riktigt är så längre att vi liksom har bearbetat runt det där och kunna få ett format nu som fungerar. Men,
varje månad så sliter vi ju våra grå för att fundera kring vilka bolag och gäster ska vi ha i programmet och vad blir bäst den här månaden. Ja. Och det är klart att du har travhästar och du bor långt ifrån Stockholm och du har ju företag och jag har tre barn. Det är ganska svårt att få ett sånt här program och liksom sitta inför varje månad. Men hittills så har vi faktiskt gjort det. Så att det hade varit delikat om vi hade haft företag som bara stod på kö och säger vi vill vara med, och man hade bara kunnat pinpointa och säga att ni två eller tre, det här programmet blir magiskt bra. Men det är väl en bra fråga, och svaret är att det är väldigt mycket blod, svett och tårar för att få ihop ett sånt här program. Ja, och mycket logistik också. Det räcker inte bara att välja vilka som ska vara med. Det gäller att få ihop så att de kan den dagen, och sen har man kanske två eller tre gäster. Vem av dem kan vilka tider mellan de här 8 och 10 vi kör? Så det gäller att se till att de vet vilken adress de ska till, att de vet vad ska vi prata om? Och så här. Så det är ju lite så att man ringer och förbereder och så här. Det är en del pyssel. Ja. Men det är väldigt roligt pyssel. Ideellt pyssel. Det är ideellt pyssel och väldigt roligt pyssel, men ganska stundtals tidskrävande. Men oavsett om vi, och sen så har ju vi också alltid en liten så här, men har ju såklart en tanke också med så här, vilka vi vill ta in och hur bra de liksom ska passa ihop. Om det antingen ska vara ett lite så här inofficiellt tema på avsnittet, eller om vi tänker att men vi kanske inte har två bolag samtidigt och vi har inte två analytiker samtidigt, utan man vill ju också ha ett bra avsnitt liksom, som passar varje gång. Ja, men precis. Vi skulle till exempel nästan aldrig ha tre bolag ett avsnitt, men ingen förvaltare eller analytiker. Nej. Och vice versa. Man vill ju ha en liten blandning. Kanske kommer ett eller två bolag och sen att det kommer en eller två förvaltare analytiker. Lite som det här avsnittet, att vi börjar med en analytiker journalist och sen har vi två bolag. Så att det blir lite av varje. Men vi uppskattar ju också när folk kommer med förslag. Sen verkligen? Blir det ju tyvärr så här att vi ibland föreslår någon något så här liten tech eller medicinutvecklare på First North som har börsvärde 4 miljoner. Då, det passar inte riktigt, men vi är ändå tacksamma för alla förslag. Ja. Så skicka förslag, så försöker vi så mångt och mycket vi kan fixa det. Och framförallt så är jag väldigt glad för att vi hade med två tjejer idag. För där kan det vara lite svårare att hitta. Det finns inte lika många kvinnliga börsvärderare att hitta som manliga. Nej. Så där försöker vi också liksom få en bra kombo såklart. Exakt. Och trots att det är lite utmanande så har vi... Sen, ja, men så länge du och jag har kört ihop, Niklas, så har vi haft sex år. Så det är ett eller två avsnitt av alla de här, vi har gjort över 100 ihop, som det inte har varit någon kvinnlig gäst med. Alltså annars har det, så 99% av avsnitten har vi alltid haft minst en kvinna med, vilket är väldigt kul. Så det är ju någonting vi har ett litet tänk till, som vi kanske inte liksom alltid säger, men som nog kanske syns om man tittar noga. Ja, absolut. Nu när vi säger det så kanske folk börjar tänka tillbaka och vara så här. Ja, men just det. Pontus har också frågat, den här vet jag att vi har tagit upp ett par gånger, men det kan ju vara värt att repetera definitivt, för vi får ju absolut nya tittare hela tiden. Så därför är det kul att repetera lite så här gamla godingar. Pontus har skrivit, vilken eller vilka investerings- eller liksom ekonomiaktieböcker har störst inverkan på vår liksom, investeringsfilosofi eller generella boktips helt enkelt. Du har ju någon, Niklas, du brukar dra som ligger väldigt högt upp på listan. Ja, men jag satt och funderade på att... Vill du byta ut den? Nej, jag skulle nog säga att så här, livet är som en schweizerost full av hål och fylla med kunskap. Det är en sån där klassiker som jag brukar säga. Och varje bok tillför någonting. Men så att Tradingguiden är rätt bra. Den ger en väldigt bra bild över liksom, ganska mycket som man får en bred kunskap. Och trots namnet, för Tradingguiden är inte ett representativt namn för den boken. Så den skulle jag nog vilja köpa, men jag skulle vilja lära mig mycket om lite. Sen har ju såklart Peter Lynch böcker har ju inspirerat väldigt många, för han skriver på ett sätt som är lättillgängligt för väldigt många. Den är ju på engelska. Vill man läsa en liten trevlig bok på svenska, Vägen till din första miljon av Tobias Schildfat, är också en sån där klassiker som är ganska lättläst. Jag har ju, bygger ju upp ett bibliotek hemma med ekonomiböcker. Och vi hade ju bokrecension en gång tidigare. Vi får väl fundera på om det är uppskattade som vi får ta tillbaka det eller inte. Ja, faktiskt. Det hade varit rätt intressant. Spännande. Jag kan se om uppesittarindikatorn att en utmaning är att Mentimeter har börjat ha betalt. För jag kan inte ta fram resultatet om jag inte... titta, jag kunde... Vi behöver en ny sponsor. Nej, men jag löste det. Jag tror jag löste det faktiskt. 103 deltagare.
har röstat, lite färre än vanligt, men det är ändå över 100. 65% tror att börsen går upp till nästa uppsida kväll och 35% tror att börsen går ner. Mycket bra. Så det är starkt även den här månaden. Jajamän. Jag tror att det har varit över 60% som har trott på uppgång de senaste tre raka månaderna. Mm. Så det är väldigt optimistisk publik, men det är ju roligt. Nej, det är lite svagare. Januari var 76 och nu är 65, så det är lite svagare. Jo, fast det kanske också är lite rimligt med tanke på att vi hade en jättestark månad. Det var strax under 5% från förra till den här. Ja. Mm. Men ändå väldigt optimistiskt. Allt över 60% brukar vara väldigt starkt. Vad tror ni då? Blir det någon sättning i april eller ser det ljust ut? Jag vet inte om det blir en... Jag tror att sannolikheten är större för att det blir en sättning än att vi går upp lika mycket som vi gjorde de senaste 12 månaderna. Mm. Eller de senaste månaderna, menar jag. Men det behöver inte bli en sättning. Men någon gång under året kommer ju en sättning. Det gör det nästan varje år. Mm. Exakt. Då vi behöver lite cash. Ja. Spara till det. Vet ni vad vi behöver? Vi behöver att de som tittar trycker på tumme upp. För det hjälper oss verkligen att nå fler. Alltså hur många timmar har vi? Hur många tummar har vi? 290 nu, men det gör, alltså det gör verkligen skillnad. Att, för YouTube, de lägger upp det som förslag för fler och sådär om ni hjälper oss med det. Så gör jättegärna det. Och lämna gärna kommentarer efter programmet på lite önskegäster och sådär. Så blir vi glada. Och ni får också gärna säga vad ni tyckte. Vi har gjort om lite grejer. Vad gäller studion för att försöka få lite skarpare bild. Jag tycker det ser ut som att vi har lyckats med det. Men det får ni också gärna komma med input på. Och sen så måste ni prenumerera på YouTube-kanalen. Det får ni inte heller glömma. Det är guld värt. Ja, nej, och sen kan man väl säga med korrektioner också. Och det har vi sagt 1000 gånger tidigare. Men att det är en korrektion på börsen. Alltså en sättning på minst 10% från topp till botten. Det kommer nästan varje år ha gjort historiskt när man kollar från Hedenhös långt innan vi tre var födda. Från 84 och framåt då. Så det ska man inte heller bli förvånad över om det kommer. Och vi hade ju från att vi såg sist till idag så har vi fått vissa rörelser på nedsidan i Nvidia. Men som repade sig ganska fort. Men det är inte heller särdeles konstigt. Varför lyfter jag Nvidia som ett enskilt bolag? Jo, det är för att det har ju varit poster child för liksom lokomotivet som har drivit uppgången i USA. Det har snackats otroligt mycket Nvidia som poster child för generativ AI. Mm. Men även där så kommer man ju till en nivå där det börjar klia i fingrarna på dem som kanske inte har lika lång investeringshorisont att ta hem lite vinster. Och det fungerar på precis samma sätt som gravitationen. Det är bara att ta sig hem lite vinster, gå ner lite grann, då vill fler ta hem lite vinster och sen så får man liksom sånt där. Det är ändå ganska naturligt. Mänsklig psykologi i sitt esse. Ja. I Sverige så pratar vi om OMXS30, i USA pratar vi om Nvidia. Same, same but different. Ja. Och på tal om mänsklig psykologi så fick vi 50 tummar upp. Så jag tänker att det är ju värt att nämna att vi är exakt. Så det är väldigt roligt. Ja, och tack. Nästa gång det är dags är ju faktiskt onsdagen den 24 april. Mm. Och då utlovar vi ju lika bra gäster som vi har haft idag, tänker jag. Vi har väl, har vi bokat några? Det brukar alltid vara. Men vi har ett fondbolag i alla fall som ska presentera en ny fond. Ja, just det. Så det ska bli spännande. Ja, vi brukar planera lite framåt. Ja. Kul. Ja, och då kan vi ju säga också för de som sitter och tittar på det här att är man sugen på en viss gäst, oavsett om det är bolag eller förvaltare eller analytiker eller vad det kan tänkas vara, skriv det under hashtag uppesta kväll på Twitter. Alternativt så har vi ju en brevlåda som vi kan få damma av lite grann. Brevladan at uppesittar.se. Nej, at uppesittarkväll.se. Det är inte lätt. Nej, det är inte man lätt. Kan ju också skriva till oss men, om man vill. Ja, eller vi heter upp och sitter liksom. På Twitter om man vill skriva direkt till oss. Eller skriva i kommentarsfältet på YouTube. Det går också jättebra. Ni når oss överallt. Ja, men lite så. Ja. Ska vi se, har jag glömt någonting? Jo, men jag måste ju också återigen då, tacka de sponsorer vi har såklart. Som ser till att vi kan sända vilka då är, håll i er. TIN Fonder, Coeli Global, Indres Financial Hearings och sen även Vimian då, det här avsnittet som ni fick träffa i mitten av programmet. Vi ska väl tacka lyssnarna och tittarna för att de har varit med oss. Så är vi tillbaka igen om prick en månad då. Ja, prick en månad den här gången. Mm. Väldigt trevligt. Underbart. Tack för att ni var med oss idag. Hej då! Avkastning på er! Skiten. Skiten.
kommer.